Det blir ett somrigt folklustspel och vi ska strax få en ordentlig rollpresentation innan själva föreställningen börjar. När man ropar bravo, då är det bra. Men när man ropar bravo, då är det inte bra. Fredriksdalsteatern i Helsingborg och Eva Rydberg Nöjesproduktion inbjuder till föreställningen Hon jazzade en sommar. Och sommaren, det är någon gång på 30-talet när jazzmusiken vällde in över folket till stort bekymmer för moralförbundet i Emmaboda. Och så ligger ju syndens näste inte så långt bort, närmare bestämt jazzklubben Ambassadör i Köpenhamn. Program! Här kommer skådespelarna till en av sommarens 55 föreställningar. Ruben Salmander spelar jazzsångaren Walter, som ställer till viss oro. Inte minst för moralens väktare nummer ett, Ester Lindhagen Persson, som teaterchefen själv Eva Rydberg gestaltar. Eva Ros gör Ida Karsk, också hon aktiv i moralförbundet. Och strängast av alla, Agda Lindhagen, det vill säga Marianne Mörk. Fredrik Dolk som Ernst, Esters man i hennes andra äktenskap. Birgitta Johansson är Esters dotter Lotta i första äktenskapet. Lotta har ett gott öga till Fred, Magnus Kviske. Freds skenbart stränga faster, grevinnan Astrid Gripenhjelm, spelas av René Jonsson. Freddy Jönsson är bekänten Arne. För honom är diskretion en hederssak. Hummel är allt i allo på Ambassadör i Köpenhamn. Isidor Torkar talar danska så att också svenskar förstår. Jazzflickorna heter Elisabeth Anderton, Linda Olsson, Sabina Söder och Åsa Hörling. Och nu över till Köpenhamn. Mina damer och herrar, välkomna till Fredriksdalsteatern och Hon jazzade en sommar. Pjäsen utspelar sig år 1932 och handlingen är förlagd till familjen Lindhagens hus i Emmaboda i Småland. Men den första scenen utspelar sig någon helt annanstans, nämligen på scenen på jazzklubben Ambassadör i Köpenhamn. Välkomna ska ni vara. Mina damer och herrar, ladies and gentlemen. Klubbambassadör vill med stor glädje hilsa dem välkommen till och kan stolt presentera Walter Persson och Walters Swing Cast. What good is melody? What good is music? If it ain't possessing something sweet, it ain't the melody. It ain't the music. There's something else that makes the tune complete. Yeah. Well, don't mean a thing if it ain't got that swing. Do I, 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 do I? Don't mean a thing, all you gotta do is sing. Do I, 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 do I? Makes no difference if it's sweet or hot. All right. Keep up with them, everything you got. Don't mean a thing if it ain't got that swing. Do I, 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 do I. All right. Feel the rhythm, girls. Thank you.
right, girls. Vacation is over. Back to work. Make a difference if you're sweet or hot. Give that rhythm everything you got. It don't mean a thing if it ain't got that sweet. Do I, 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 hello. All right. Shake it. Han är simpelthen bara så god. Och cool. Vilken föreställning. Ja, men helt fantastiskt. Verkligen. Ser du mer blomster till herr Persson? Åh nej. Kommer det ännu fler? Ja, undskyld. Kommer det fler blommor? Nej, det var den sista. Bra. Syn på så mycket pengar. När vi ska ändå ska åka imorgon bitti. Så måste vi ju slänga alla blommorna. Vad jag har i lommorna? Va? Ja, men alltså det är ju kun liten... Nej, det var så sant. Det var ett medföljande brev. Ja, tack så mycket. Alltså. Vilken publik värdig kväll, va? Ja, men helt sinnssyg. Verkligen. Alltså, jag har aldrig i mina 20 år på ambassadör hört ett publikum vara så entusiastisk. Är det verkligen så? Ja. Men jag måste säga att jag personligt syns herr Persson är mycket duktig. Tack så mycket. Ja, herr Persson har röst som en guld. En gång till. Röst som en guld. Nej. Men måske syns jag herr Persson skulle spela lite mer klarinett. Jo, jag vet. Ja. Det är läpparna. Jag har problem med en spricka. Dricka? Nej, men det ska jag hämta. Det är det alltså inte ett problem. Nej, det är bra, Hummel. Det är bra. Hummel, du tycker att det är synd att vi gör oss av imorgon? Ja, hvis man ser det personligt, absolut. Hvis man ser det kunstnärligt, definitivt. Ja, ja. Men hvis man ser det ekonomiskt, så syns jag inte alls att det är tråkigt. Nej, nu förstår jag inte riktigt vad Hummel menar. Ja, men alltså var eneste aften, ja, så är det 2-3 damer där ger blomster och gärna vill snacka med herr Persson. Det vet jag, det vet jag. Och var eneste aften så ser herr Persson nej. Ja. Ja. Och det kan jag alltså inte förstå varför. Nej, för det är mycket smukke piger och pene damer. Och det vill ju kun snacka lite om. Det är måske spisa eller dricka ett lille glas. Ja, ja. Och det är ju mycket oskyldigt det hela. Ja, det kan tyckas det. Ja, men varje gång så måste jag säga nej, herr Persson vill inte. Herr Persson är trött. Herr Persson ska arbeta. Herr Persson ska ett eller annat. Ja, ja. Ja. Och alla de smukke damer blir vrede. Mm. Och jag blev utan drickepenge. Så det är alltså där skon klämmer. Nu har jag någon stor ekonomisk förlust, ska Hummel inte behöva lida. Vad säger som... 100 kronor? Yep. Det är mycket generösa personer. Ingen orsak. Är du snäll och går och öppnar? Självfölj. Jag går och packar så länge. Yep. Jag kommer ihåg. Jag är inte... Törstig. Och jag är inte... Sulten. Och jag vill inte... Snaka. Nej. Ja, jag söker Walter Persson. Han är inte törstig. Ja, nu är det så och att... Och inte sulten. Sulten? Hungrig. Aha, jag förstår. Men jag är hans far. Ja, han vill inte snacka. Nej, han är min son. Son? Ja. Nej, herr Persson har ingen son. Nej, men jag har en och det är han. Vem? Han. Han? Nej, han. Ja, men vem är han? Walter. Ja, men Walter har ingen son. Nej, men jag har det. Ja, gott. Så må du gå hem till deras son, ikke? Ja, men, han är ju här inne. Vem? Min son Walter. Nå, Walter är deras... Ej, nå, men undskyld. Varför säger ni inte det med en gång? Men snäll. Jamen. Gud, svenskar alltså. Ja, så ska jag strax hämta han bara lite ögonblick. Ja. Herr Persson, ni har besök. Han är inte sulten, han är inte törstig. Va? Det är deras far där på besök. Min far? Ja, han ser i alla fall att herr Persson är hans son. Nej, men Walter... Kom. Ja! En gång till. Åh, härligt. Vad underbart att se dig. Ja, du. Hur står det till? Jo, det är bara bra. Ja. Ah, tjatt! Oh, shit.
Bortsett från min hösnuva, ja, förstås. Ja, ja, ja. Annars är det bara... Ja, ja, men då är allting som vanligt med andra. Ja, du. Men vad gör du här? Ja? Hur vågar du komma till sånt här ställe? Ja, du, det vågar jag egentligen inte. Fast du ska veta att jag tänkt på att komma hit. Varenda dag sen jag såg att du var i Köpenhamn. Ja, ja. Och sen så skulle Ester iväg på en sån där kongress i 3 dagar. Ja. Med Moralförbundet. Och då såg jag min chans att komma hit. Ja. Visserligen så är kongressen här i Köpenhamn. Jag tänkte att... Risken att träffa på henne på ett sånt här ställe måste ju vara minimal. Det är så sant som du sagt. Jag vill verkligen ha mig ursäkt för stället, pappa. Nej, det var inte så jag menade, vet du. Det finns ingen som är så glad över dina framgångar som pappsen. Det vet jag. Hur länge ska pappa stanna? Jag åker hem. Jag åker hem imorgon bitti. Jag har sagt åt dem där hemma att jag åkte till Tingsryd för att besöka en gammal farbror. Vad skojar du? Prosit. Ja, det är min pappa där. Pappa, jag tänker gå ut och äta en bit. Ska du fylla med? Ja, gärna. Det vore trevligt, men jag har ju inte så mycket pengar. Nej. Nej, men det är som vanligt. Ja, ja. Jag har pengar. Ja, det har. Men då går jag gärna. Jag tänkte väl det. Jag ska bara gå och hämta mitt gage till direktören. Ja, ja, ja. Jag är snart tillbaka. Är det en maj begåvad dräng? Ja, det är det verkligen. Tyvärr får jag aldrig möjlighet att se honom nu för tiden. Nej, nu blir det också maj svårt, för han ska på turné. Till Amerika. Va? Ska han det? Ja, ja. Chicago, St. Louis, New York. Alla de fina platser. Ja, ja. Ja, de reiser om ett par år. Om ett par år? Ja. Veckor. Jaha, ja, ja, ja. Hade jag bara vetat att det skulle gå så bra för honom så hade jag aldrig gift om mig. Oh, nej, man ska inte giftas. Ja, men jag hade förlorat allt jag hade i börskraschen i New York och... Krygerkraschen har inte gjort saker och ting lättare. Nej, den kraschen var förfärlig. Ja, ja. Alltså, jag sätter mig aldrig mer i en flygmaskin efter det. Ja, men i alla fall så... När en rik enka då dyker upp och frågar om jag vill gifta mig med henne så var det svårt att säga nej. Ja, men alltså, för pengarna skull så kunde jag också tänka mig att gifta. Jaha, ja. Hade jag då berättat för henne att jag hade en son som var jazzmusiker, då hade det aldrig blivit något giftermål. Nej, och visst min mor hade visst att jag arbetade på en jazzklubb så skulle hon klu skallen på mig med en yxe. Va? Nej, jag gassar. Gassar? Ja, nej. Jag skämtar. Aha, ja. Nå, men hon skulle i hvert fall ge mig en ordentlig lussing. Aha. Ja. Men alltså, vet ikke deres kone at de har en søn? Jo, men inte att han är jazzmusiker. Hon tror att han bor hos släktingar i Kanada. Ja. Nå ja, på den måde. Nå, men det må da være svært at have en søn og alligevel ikke have en søn. Ja. Ja, og det er også mærkeligt. Han siger altid nej til alle smukke piger og pæne damer. Aha. Det skulle ikke jeg ikke gjort. Nej, men det kanske jag skulle ha gjort. Sagt nej. Måske. Jag är ledsen att det tog sån tid. Jag kunde inte komma överens med direktören. Men varför ikke? Därför att han vill ha ensam rätt på mig och mitt band i hela Skandinavien. Det vill inte gå med på. Så enkelt är det. Så det betyder att herr Persson inte kommer tillbaka till ambassadören nästa säsong? Ja, tyvärr betyder det nog det. Ja, det var där mycket kedeligt. Ja, det tycker jag också. Det här var ett bra ställe. Nej, jag ska snacka med direktören. Alltså, jag syns det är en katastrof för ambassadör hvis ikke Walter Swinkel skulle spela här. Ja, det tycker jag också. Jag får helt enkelt hitta ett annat ställe. Och då får vi pappa komma och hälsa på mig där istället. Ja, visst. Det gör jag gärna. Om du nu får för den här kärringen du är gift med. Aha! Hallå, Walter! Så säger man inte om sin egen styrmor. Du känner henne faktiskt inte. Och vems fel är det? Har jag någonsin sagt att jag inte vill träffa henne? Nej, då har du rätt. Men vi bor ju faktiskt i Emmaboda. Lilla Jerusalem. Ja. Och du vet vad min hustru tycker om jazz. Eller jazz som hon säger. Vet. Det är det värsta som finns. Det förstör vår ungdom. Du vet vad hon säger. Jazz skapades av negrer. Jazz skapades av berusade negrer i bordellmiljö. Pappa, jag har hört det där om och om igen. Tro mig, flera gånger. Jag tycker ändå att du borde ställt upp någon gång och satt ifrån. Berätta hur du egentligen ligger till. Att din son far över hela Europa möts av applåder och jubel. Ja, det är riktigt. Yeah. Jag tänkte göra det många gånger då. Senast förra veckan när jag hörde din klarinett på radion. Då tänkte jag säga till er, Ester, hör du den vackra klarinetten på radion? Nej. Det är min son som spelar Wildcat Blues. Mm. Men innan jag säger någonting så hör jag henne skrika. Va? Vad är det för berölande niggevrål? Stäng av omedelbart! Ja, förstår du. Och nu tänker hon stämma radiotjänst för att hon sätter ut sån musik. Är det sant? Ja. Och det där är din fru. Ja, det är det. Det är verkligen synd om dig. Ja, det är det.
Tänk om hon får reda på att du är här. Ja du, det vore katastrof. Men å andra sidan, de som hon umgås med, de kommer väl knappast till ett ställe som ambassadör. Nej, det är riktigt, det är riktigt. Pappa, jag har lite grann kvar att packa. Ska du följa med innan? Ja, gärna. Bra, vore jättetrevligt att få se hur det ser ut. Men det var väldigt nysande på dig. Kan du inte gå till en läkare? Men det är klart att vi har blommor här. Jag är allergisk. Jag har flera år att hålla på det här. Gå till en läkare. Ja, för yeah. Vi vill meget gerne träffa Walter Persson. Ja, det vill de alle, men han är meget træt, han ska arbeta. Så. Ja, men, nej, det är fint. Nej, ikke, det, nej, ikke mer blomster. Det är fint med blomster. Mange tack så. Shush. Nej. Det är där syn på alla de smukke piger. Ja, ja. Så sagde ni en gang, så nej, jeg kan ikke ställa där. Ja, for søren. Det var der fanden var de banker. Ja. Walter Persson. Han ikke her, han kommer heller ikke tilbage. Men vent nu. Nej, men vent nu lidt. Så flyt dig på dig. De kan da ikke bare støvle ind. Lysa, du var tyst. Vi kommer från moralförbundet i Emmaboda. Och vi kräver att omedelbart få tala med den där, ja, vad han nu heter. Sångaren. Sångare? Kallar du dig sångare? Faktas jag inte anmäler dig för moralförbundets styrelse. För olämpligt beteende. Förlåt, men jag menade ju inte så. Nej, ja, vi låter att vara för den här gången. Ja, var är han nu då? Skränapan. Skränapan? Ja, gör det inte till. Du vet mycket väl vad jag talar om, din gamle snusgubbe. Ta hit han nu innan vi ringer polisen. Gott, nåväl, jag ska se, måske är han där ute. I moskén. Esti, jag förstår inte riktigt. Är det verkligen lämpligt för oss att vara här? Lämpligt? Nej du, det är det inte. Det är högst olämpligt. Ja, kom så går vi då. Ja, men gå du. Jag blir här. Men varför? Åh, Ida Kars, förstår du ingenting? Vad är det värsta hotet mot en sund och frisk ungdom idag? Det är väl det. Ja. Det är väl det. Ja, det är väl. Det är väl det. Ja, det är väl det. Det är väl den där jazzmusiken. Ja, just det. Mm. Hur stoppar man bäst den där jazzmusiken? Jo, genom att gå direkt till stället där den spelas för att sätta stopp för den. Ja. Mm. Skulle vi inte vara på sammanträde nu? Jo. Varför går vi då hit och tittar? Ja, men gå du. Men jag vill vara här och se vad det är vi bekämpar. Mm. Tänk att jag tyckte han var redigt duktig, den där klarinettisten. Ja, oh, vad säger du? Mm. Ja, det gjorde du också. Ja. Ja, du applåderar ju som en galning. Jag applåderar inte. Du slog i alla fall ihop händerna. Ja, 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 ja. Slog ihop med händerna av upprördhet och förtvivlan. Så. Usch. Det är något helt annat. Men varför ropar du bravo då? Av indignation förstås. Det var ju ironi. Hör du att inte jag ropar ju bravo, inte bravo. Du hör väl skillnad? Jo, kanske. Och vad du är dum. Hör du inte skillnad mellan bravo och bravo? När man ropar bravo, då är det bra. Men när man ropar bravo, då är det inte bra. Hör du inte dig? Jo, kanske. För varför skulle vi stå längst fram? Jo. För att kunna se redigt ordentligt hur de bär sig åt de där jatsarna så att vi vet vad det är vi talar om. Ja, det har du nog rätt i. Men vad har vi här att göra? Vi ska tala om för den där gossen vad vi tycker och läxa upp han ordentligt. Och sen ska vi leda han in på dygdens sanna väg. Ja. Jag tänker i fortsättningen få lägga hela min verksamhet hit här till Köpenhamn. Åh, oh, här finns mycket att uträtta. Ja. Den lilla omoral som finns hemma i Emmaboda, den är för liten för mig. Ja.
Jag kan tänka mig att följa med dig hit. Ja, jag är mycket nyfiken att höra vad han har att säga till sitt försvar, den där Walter. Ja, så jag berättar för dig imorgon. Vill du bli av med mig? Ja, men en av oss måste ju absolut vara på mötet ikväll så att vi vet vad det är som är avhandlas där och vilka beslut som fattas. Mm-hmm. Ja, det är nog rätt. Ja. Och du vill att jag ska gå? Ja, absolut. Du är ju sekreteraren. Ja, men du är ju vice ordförande. Ja, men är det sekreteraren eller vice ordförande som för anteckningar? Ja, det är sekreteraren. Ja, just det. Ja. Men är det inte risk att du blir så där väldigt upprörd nu när du får prata med den där Walter? Jo, självklart. Ja, du brukar ha svårt att få fram vad du vill ha sagt när du blir så där upprörd. Men det var ju själva fan. Fantastiskt vad du står här och tjattrar. Kan du ge dig av någon gång så du hinner vara med på mötet? Ja, förlåt då. Ja. Men du syns imorgon. Ja, adjö med dig. Adjö, ja, adjö. Ja. Och ta det nu lugnt. Go! Ja. Tänk att det ska vara så svårt att bli av med den där karlbaren. Så vi ser här nu då. Oj, jag förgjordat också att jag inte har några blommor. Jag hade inte den där gamla Ida Karsk varit med, så hade jag ju ordnat dig. Nej, det var han alltså inte. Men jag ska se, måske är han här inne. Ursäkta mig, är ni här från Köpenhamn? Ja, det är jag väl så. Skulle ni då kunna säga om det finns något roligt ställe här i stan? Ett roligt ställe? Jamen, det skulle da være Assistenskirkegården. Assistenskirkegården, ja, tak for det. Velbekomme. Assistenskirkegården, ja. Walter! Goddag. Ja, goddag, goddag. Jag söker Walter. Ja, han är inte här. Nej, jag ser det. Var är han då? Ja, det vet jag inte. Vem är ni? Ja, vem är ni själv om jag får fråga? Astrid Gripenhjelm, angenämt. Jaha, ja, angenämt. Själv heter jag Österlene, vackert tycker jag. Ja. Själv heter jag Anna Kvalster. Kvalster? Ja, just det, Kvalster, det är ett gammalt soldatnamn. Jaha, ja. Är ni bekant med Walter? Bekant, ja. Oh, ja, vi känner varandra mycket väl. Sen vi var små faktiskt, ja, vi växte upp ihop. Men det måste vara ganska stor åldersskillnad. Nej, det är inte alls. Vi är jämnåriga. Jag har vuxit lite fortare än han bara. Men, Walter kommer strax och då ska vi prata gamla barndomsminnen som ingen annan kan ha någon glädje av. Så jag tror faktiskt att det är bäst att ni går. Men jag ska träffa Walter. Ja, visst, det säger de alla. Så se till att göra av nu. Jag är mycket god vän med Walter. Ja, har du. Jag vill kyss med där bak. Det är de alla. Så, nu gå ut härifrån. Vad tar ni ett till människan? Ja, herregud, ni förstör ju blommorna. Oj, men de behöver ni inte bekymra er om. De ser sig till att överräcka till Walter. Adjö med dig. Vad var det för en människa? Ja. Ungdomen har du ingen hyfs nu för tiden. Ja, då fick man tag i lite blommor. Lite tilltufsade, men de får dö, va? Dag. Ummel sa att ni ville tala med mig, att ni var från Moralförbundet. Walter Persson. Vi glömmer Moralförbundet. Ja, vi tackar er för en underbar föreställning. Er rösten är som... Med djungelvrål? Oh, nej, inte alls. Ni sjunger som en gud. Och ett trompetspel för hela kroppen och bara vibrera. Klarinett. Va? Jag spelar klarinett. Ja, klarinett. Även i Wildcat Blues? Oh, särskilt i Wildcat Blues. Det är min favoritlåt. Den går rakt in i hjärtat.
Alltså. Jag har sett och röra er på scenen. Hela kroppen, era ben, armar, era höft. Ja, alltså, hela kroppen. Så ni tyckte inte att det var för vulgärt? Vulgärt? Mm. Oh, aldrig. Det är livet, Walter Persson. Mm. Ja. Förstår ni mig? Det öppnar dörrar. Mm. Dörrar som var stängda i åratal. Och utväller känslor som ja, alltså, emottag dessa enkla blomster som är tecken på min beundran. Ja, ja. Tack. Ursäkta mig, men var inte ni från Moralförbundet? Nej, oh nej, jag kommer från Emmaboda. Ja, det är ungefär detsamma. Ja. Det är gott och tråkigt och instängt och tillknäppt. Så lilla Emmaboda. Skulle inte jag kunna förbjuda er på en liten supé i all enkelhet på assistenskirkegården? Assistenskrigården. Ja, är inte det roligaste stället i stan? Ja, jag är mycket svårt att tänka mig. Ja, men jag kanske hörde fel. Jag står inte i en liten supé någonstans. Tack så mycket, men jag är redan upptagen ikväll. Åh, oh, vi skulle ha så möjligt att tala om vi två. Jag är ganska ikväll. Förmögen, Walter Persson. Jag har en hel del kontakter som skulle vara nyttiga för er. Ja. Lindhagens manufaktur, säger det här nu? Lindhagens manufaktur, ja. Det gör det faktiskt. Ja, det är jag. Ester Lindhagen Persson, angenämt. Nej, jag drar på trissor. Ester Lindhagen Persson. Ja. Men då är det ju ni som ja, är min... Ja, just precis. Det är jag som äger alltihop efter min förra mans bortgång. Ja, er skulle jag verkligen vilja växa några ord med. Ja, nu så! Ja. Nu börjar vi förstå varandra. Ja, visst är vi det. Walter Persson. Det är jag. Ni och jag. Mm. Walter och Ester. Mm. Låter nästan som Fred och Junior, ja ni vet. Ja. Den här supén ni pratade om. Ja. Det kanske inte vore så dumt i alla fall. Så sa det låta. Ja, ja. Ja, jag har inget emot om ni skulle ha den här uppknäppta skjortan på er. Ja, självklart, självklart. Mm, och de där jatsbyxorna. Ni menar de här? Oh, ja, just de. Såna byxor får vi ju aldrig se i Emmaboda. Det kan jag mycket väl tänka mig. Som sagt, den där supén. Ja, det ska bli en lång, härlig supé. Ja, det ska det verkligen bli. Ursäkta mig ett ögonblick. Jag är strax tillbaka. Herre min gud, vad tar jag mig till? Mogen kvinna, mina bästa år med man och barn och hela mitt i vitten. Men han är ju så tjusig. Hopp i hoppsande i galopp. Vilken kropp så stolt och flott. Och han finns i verkligheten. Och han jazzar med trumpeten. Jag har tappat vem jag var för en snygg och stilig kar. Han är ung och smal, detta ideal för ny och fri moral. Och Gud alena vet vad som har hänt med mig. För varje stund som livet ger så vill jag bara äga mer. Av varje dag som jag genom strömmar jag går i drömmar. Jag ser i berg det som jag trodde varit det. Där har örta på nytt rätt. Av alla möten som jag mött är du det läckraste lammakött. Jag vill ha ändlöst mer av er. Utav det goda livet mer. Jag känner lusta som går i vågor. Jag står i lågor, jag står i brand. Mitt liv i du var trött av det. Jag örtar på nytt. Av alla möten som jag mött är du det läckraste lammakött. Jo, att vilket knackande. Kan man inte få vara i fred någonstans?
Oh, är det ni nu igen? Jag kommer för att hämta tillbaka blombuketten. Ja, den är inte här längre. Nej, var är den då? Borta. Ni tog den från mig. Ja, jag behövde den. Jag betalade naturligtvis vad den kostade. Jaha, ja. Det var ju bra. Oh ja, hur mycket är jag skyldig då? 3 000. Är det italienska lira vi talar om? Nej, det är danska kronor. Ja, nu för att blommor kan vara dyra nu för tiden. Men för 3 000 kronor så skulle man få så mycket blommor som man kunde fylla hela Huvudbangårdens avgångshall. Det låg ett brev i buketten. Med 3 000 kronors frimärke på, eller? Nej, med ett par manschettknappar i guld med briljantinläggningar. Åh, fan! Det var en gåva till Walter. Det var det fräckaste. Har ni inget bättre för än att springa här och vräka massa presenter över stackars Walter? Han är en seriös musiker. Har inte tid en massa galna fruntimmer som springer och fjantar efter en dag i ända. Så se till att ge er iväg nu. Ja. Jag ska gå så fort ni har betalat mig för blommorna. Ja, blommorna säger jag betalat dem. Och manschettknapparna. Men herregud, jag kan väl inte betala 3 000 kronor? Då går jag till polisen. Nej, men det kan ni väl inte göra? Jag kunde ju inte veta att... Blommorna var mina och ni tog dem från mig. Ja, jo, men jag har inte 3 000 kronor. Då ska jag ha manschettknapparna. Oh, men hur ska jag kunna ge mig? Då går jag till polisen. Nej, nej, för just när jag är ingen dumt människa. Ja, men ge mig manschettknapparna då. Ja. Jo, men då får ni bli här utanför så länge. Så ska jag se vad jag kan göra. Jag väntar en kvart. Sen går jag till polisen. Ja, tack och jag. Herre min Gud, vad har jag nu stött hemma? Och på ambassadör av alla ställen. Om detta kommer ut i Emma Boda. Åh, Jesus. Åh, Jesus, det var ni. Åh, vad bra. Åh, alltså det blev inte de där jatsbyxorna, ser jag. Nej, nej, nej. Det blev den här... Jatskostymen istället. Ja, ja, men det var ju synd på så rara. Ja, så rara. Ja. Jag måste verkligen tacka er för presenten. Ja, skit också. De där små blommorna. Nej, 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 nej. Jag syftar framförallt på paketet som låg i buketten. Alltså den, ja. Just det. Ja, den var väl egentligen för enkel. Inte alls. Ja, får jag tillbaka den så ser jag till att ordna något som passar er bättre. Nej, nej, nej. Jag tycker att de är mycket, mycket, mycket vackra. Ja, det är de ju absolut. Men nu hade jag ju tänkt mig dem till jatsbyxorna. Till de där byxorna passar de inte redigt. Alltså, det tycker ni inte. Nej. Alltså, jag tycker att de passar alldeles utmärkt. Hör jag säga? Ja, visst. Oh, nej, de är för stora. Tycker ni det? Oh, jag ger mig dem som säger, ta tillbaka dem till juveleraren. Så ska vi se till. Lindagen, oh, jag brukar inte ta emot presenter av främmande damer, men i det här fallet ska jag göra ett litet undantag. Så, ska vi gå? Vad ska vi gå? Supén. Ja, naturligtvis, ursäkta mig, förlåt. Jag måste bara utföra ett litet ärende först. Jag förstår. Ja. Är ni säkra på att vi inte ska byta de där manschettknapparna? Varför frågar ni det hela tiden? Nej, jag vill bara att ni ska vara alldeles säkra. Jag är alldeles säker. Ja, ja, jag kommer strax. Ja. Satan, satan, satan! Oh, de är på gång, manschettknapparna. De kommer strax. Jag ska ha dem nu, annars går jag till polisen. Oh, ja, men det är inget problem. Jag är klar. Har ni dem? Va? Inte riktigt. Då går jag till polisen. Nej, nej, snälla rara. Jag lovar att jag ska betala dem. Men jag har inte 3 000 kronor i väskan nu. Här, ta mitt visitkort. Ni kan lita på mig. Jag ska allt göra rätt för mig. Här, så. Fröken Ida Karsk. Sekreterare Moralförbundet Emma Boda. Ja, just det. Ja, ja. Jag tyckte ni sa att ni hette Kvalster. Ja, just det. Innan jag blev gift, ja. Mm. Men det står ju fröken. Va? Innan jag blev skild, menar jag. Jag hette Kvalster som gift, men nu har jag tagit tillbaka mitt gamla flicknamn. Anna Ida Karsk. Jaha, ja. Fröken Anna Ida Karsk. Ja, vad är det? Ja, jag hoppas verkligen att jag kan lita på er. Ja, jag är ärligheten själv. Ja, du Ida Karsk, du är alltid en pålitlig vän. Allt var det fräckat! Tyst nu, pappa! Har du inte räddat mig från kompuls? Snälla, pappa, kan du vara snäll och lugna ner dig? Pappa, lugna ner sig nu en smula. Vi ska inte göra någonting för alls. Vi ska bara avvakta och se vart det hela kan leda. Så enkelt är det. Hemskt klänigt. Ja, tack så mycket. Pappa, nu ska Ester Lindhagen Persson och jag gå ut och äta supé. Ta. Utan mina jatsbyxor, men med mina briljantmörsettknappar. Ja. Sen förstår pappa, sen har jag lite andra planer. Ja, så vad då för planer? Så hör, nu är jag klar. Ska vi göra det? Vart ska vi gå? Ja, vad säger som angled? Vad var det för något? Det var mig. Ja. En lille förkulse bara.
Ja, men det lät som det kom därifrån. Oh, nej, gud, nej, det kom härifrån. Ja. Ska vi gå? Prosit. Ja. Oh, tack, Magda. Nu går vi. Danmark er et yndigt land med masser af jazz. København den swinger som en god gammel bass. Alle stjerner føler sig i byen godt tilpas. Her giver den gas med masser af jazz. Walter er en swinger, han er bedre end før. Dit for de vil ha sex. Svinger man sitt horn litt fikst, ja, så er vi vaks. Frekke toner og hormoner blir en syntax. Så råder vi straks, vi svinger til max. Tenk at Louis Armstrong, han har spillet hos oss. Stå här och dansa till denna musik i detta strängt moraliska hus. Ja, men farmor är ju bortresta. Ja, det har du rätt i. Ja. Jag gärna att passa på. Får jag lov, min sköna? Gärna, min herre. Ingenting går upp mot sån musik där det är kul. Jazzens vindar sveper runt och tar i min kjol. Tänk en dag när Emma Boda fylls ut av swingen jazzfestival. Men nu är jag din. Du får jazza till den i en kök lite stump. Gör så här med benen och svänger runt med din gump. Det är nog fantasi, så kan det aldrig bli. Låt mig drömma. Jag ber tusen gånger om ursäkt att jag inte var mer välinformerad, fröken Lotta. Ska jag passa på att tacka för dansen jag hade här med fröken Lotta. Tack så mycket. Tack själv, Arne. Har ni en riktig dansör? Ja, så märkvärdigt är det inte på något vis i världen. Men en och annan stepp har man ju slått den idag. Man får ju aldrig göra något roligt för den där haggan. Nej, men så får man inte säga. Ja, jag vet. Hon ska jämt lägga näsan i blöt. För hon styr och ställer som var hon som ägde det här huset. Ja, mamma vågar inte säga emot henne. Och styrfar blir livrig bara hon hör henne i trappan.
Hon skulle bara veta varför jag kommer hem så här mitt i terminen. Ja, jag måste erkänna att även jag är en smula undrande över den saken. Jag hade aldrig väntat mig för att Lotta skulle stå där ute när jag öppnade dörren i morse. Nyfiken som vanligt, Arne. Ja, en bekänt bör vara välinformerad. Ja, du ska få veta. Om du lovar att inte skvallra. Att vara diskret är en hederssak. Ja. Jag har blivit relegerad. Men man var in i... Är det sant? Oh, ja, tyvärr är det det. De har skickat hem mig från hushållsskolan. Och jag vet inte ens kunna tala om det för mamma. Ja, för den där satmaran. Oh. Jag var relegerad och har försökt gjort något förfärligt. Oh, ja, de såg mig i parken. I parken? Ja. Har försökt varit i folkparken? Nej du, hade de sett mig där hade jag suttit på Långholm och gjort tvättklämmor nu. I skolans park. Ja, men det var väl inte så farligt? Ja, jag var inte ensam. Nej, där har vi det. Nej. Jag var inte ensam. Där var kanske en ung man inblandad också. Ja, kanske det. Ja. Men man kan väl inte hjälpa att man blir kär? Nej, nej, nej. De där fröknarna när man vakar över oss dag och natt. Ja. Så vad ska man göra? Ja. Vi får träffas i hemlighet. Och så hemskt. Och i förrgår kväll hade han, ja, Fred som han heter. Nej. Klättrat över muren. Uh-huh. Samtidigt som jag smitit ut genom ett litet fönster. Ja, ja. Och när vi stod där bakom ett stort syrenbuskage och höll om varandra. Ja. Och han kysste mig för första gången. Ja, då kommer förstånd där innan klivade bland buskarna. Och när jag ska titta upp och se Fred i ögonen, titta rakt i hennes grisögon. Fy för trätten! Ja. Och Fred han flyr och kastar sig över muren. Och jag betagen i förhör och skickar sedan hem med omedelbar verkan. Ja, jag säger det. Ja. Men vad säger hon då? Jag får inte tala om käringen där. Men så det vore rent för jordant här idag. Varför är det aldrig någon här när man behöver någon? Arne, vad är du? Då, nu kommer, vad ska jag säga? Jaså, Arne. Här står du och latar dig medan jag är alldeles ensam. Charlotte, vad gör du här? Jag kom just hem. Nu? Hur kommer detta sig att du lämnar blomsterskolan i Duvemåla så här? En vardag i början på veckan. Ja, det är sjukdom. Sjukdom? Ja. Lilla flicka, det är märkligt. Du ser inte alls sjuk ut. Så inte jag? Nej, men det är jag inte heller. Det är de andra som är sjuka. Ja, det är mässlingen som brutit ut. Ja, det är en ren epidemi, så därför skickar de hem mig för att jag inte skulle bli smittad. Detta låter ju alldeles fruktansvärt. Jag måste väl en gång gå och ringa föreståndarinnan, fröken Brushane, och höra hur du står till med henne. Nej, men gör inte det. Hon vill inte bli störd. Jo, det är tid. Jag har känt henne över 40 år. Ja, men hon är också sjuk. I mässlingen? Ja, hon är den av första som blir smittad och hon är väldigt dålig. Mässlingen är en barnsjukdom. Ja, men just därför är det mycket värre när en vuxen blir smittad. Ja, hon är alldeles förvirrad och de tror hon kan bli steril. Jag tror inte någon fara i hennes fall. Jag syns inte det. Nej! Arne har inte med detta att göra! Åh, förlåt! Så han inte har! Det ska jag tala om för han, mässlingen. Det är den där Per Arthur och hans bolsjevika. Per Albin. Va? Ja, det är det. Jaha, har inte min svägerska kommit hem nu? Mamma? Nej, det har hon inte. Det är rent märkligt. Ja, men inte hon på Moralförbundets kongress i Köpenhamn? Ja, men kongressen har ju blivit inställd. Det står att läsa i dagens tidning då, så det är jag. Följer som lyder. Ledningen för Moralförbundets kongress i Köpenhamn beslutade sent igår kväll att kongressen skulle avbrytas. Detta som en direkt följd av den attack som en grupp skränande huliganer utförde under gårdagens möte. Ett antal ungdomar bröt sig in i lokalen, skrek okvädningsord och slängde nyspulver på de församlade. Det var ju förfärligt. Åh, stackars mamma. Ja, har du talat med din styrfader? Nej, herr Persson är inte hemma. Han åkte samma dag som frun. Ja, jag tycker han har varit lite mer osynlig än vanligt idag. Jaha, vad är han då? Han är och besöker sin sjuka farbror i Tingsryd. I Tingsryd? Ja.
gjorde tid. Jag vill aldrig tala som att han skulle ha släktingar i Tingsryd. Jaha, så är det då. Så det är. Ja, det är ju typiskt då att inte härskapsfolket är hemma nu när vi väntar så fint främmat. Åh, oh, ja, så vem då? Ja, grevinnan ifrån Snorreholm ska komma till mig och diskutera några saker då. Så jag tänkte vi skulle bjuda henne på middag. Då kan jag kanske förbereda middag. Ja, jag kan hjälpa till. Ja, vi ska nog se till att hålla dig i Haralds tukt och förmaning till den här sterila mässingsepidemin har lagt sig. Ja, jag förstår inte hur du står ut med henne, Arne. Ja, och i dessa kristider har man inte annat än val, Lotta Lilla. Alltså, arbetslösheten har aldrig varit så stor som den är idag. Åh, oh, förlåt, Arne, jag förstår det. Ja. Lotta! Fred! Oh, vad gör du här? Oh, tänk om någon ser dig fast Ragnar var ju här precis. Vänta, jag ska ut och vakta så ingen kommer in. Åh, jag tackar. Fast Agda, är det hon, den där gamla haggan? Åh, oh, tänk om någon hör dig. Oh, som tur är mina föräldrar inte hemma. Ja, du. Ja, du. Ja, älskade. Ja, ja. Aj. Men vad är det? Ja, det är armen. Jag slog mig när jag flydde över muren på hushållsskolan. Åh, oh, stackare. Ja, nej, men förlåt. Har du så ont? Ja. Ja, men kom och sätt dig här. Ja, ja. Ja, ja, damerna först. Ja. Ja. Åh, ja. Oh, nej, vad är det? Åh, oh, nej, det är benet. Benet? Ja, jag föll lite illa när jag hoppade. Ja. Så det är nog bäst att jag står. Ja, det är nog bäst att vi står. Ja. Oh. Ja. Lotta. Min älskade. Jag har tänkt så mycket på dig sen sist. Allt var egentligen mitt fel, men det var du som fick ta straffet. Nej, men tänk inte så. Åh, nej, förlåt. Vi kan inte ses här. Det kan komma någon när som helst. Ja, men när ska vi ses då? Åh, oh, jag vet inte. Nej. Ikväll kanske. Ja, ikväll. Ja. Ja. Vilket fönster är ditt? Ja, det är mitt rum som har balkongen där. Ja, ja, då kommer jag ikväll. Ja. Under balkongen. Jag kommer ikväll under balkongen och visslar till dig. Och om du mig hör visslar den sången, så svara till mig. Så ska jag klättra upp till dig på den där väggen, och du kan inte säga nej. Säga nej till mig. Nej, nej vill jag ej. Säg till dig nej, nej. Men vänta, hur var det du sa, kommer du till mig? Ja. Du kommer ikväll under balkongen och vissla. Nej, inte vissla, då kan någon höra dig. Vi säger en tid, vi såg nedgång. Ska jag spana och titta, så ska jag nu se dig. Sen kan du klättra upp till mig här på balkongen, eller så klättrar jag helt enkelt ner till dig. Så ses vi någonstans under flaggstången. Där kan vi kramas igen och hålla. Någonstans i en virången, och när du ser mig på gången kommer du ner till mig. Men om det skulle komma någon ut från salongen, då får vi gömma oss någonstans och hålla tyst. Så ses vi ikväll under balkongen. Där kan vi kramas igen och hålla varandra. Handen också.
också? Mm, nej, det är bara lillfingret där som spökar. Ja, spökar. Lotta, ja. Jag måste få tala med dina föräldrar och säga till dem att jag älskar dig. Vilken mamma är på väg? Oh, då måste du gå om en gång. Nej, jag vill tala med din mamma. Nej, men vi måste gå igenom att vi måste prata. Nej, låt mig få säga som det. Nej, men inte just nu. Gå nu snälla. Vi ses ju ikväll. Ja, jag kommer ikväll. Ja. Ja, hej min älskade. Hej. Så. Ja. Nej, förlåt. Lägg inte dit. Nej, vart ska jag gå då? Ja, muren. Ja, jag är ledsen, men det finns ingen annan väg. Ja, men muren, finns det ingen ytterdörr? Ja, men där kommer min mamma. Jag ska hjälpa dig. Skynda dig nu. Ja. Välkommen hem, fru. Ja, tack Arne. Ja, det är skönt att vara hemma i lugnet och friden i Emmaboda. Ja, i Köpenhamn står synden och väntar bakom varje hörn. Var är min man? Han har inte kommit hem ifrån Tingsryd. Tingsryd? Ja, han är ju besökare en sjuk farbror där. Har Ernst en farbror i Tingsryd? Ja, jag antar det. Ja. Har det hänt något annat medan jag varit borta? Fröken Lindhagen har bjudit hit en gravinna. Hon ska äta middag här ikväll. Och fröken Karsk, hon var här i morse och sökte fru. Ja, vad var det för en gravinna? Det vet jag inte. Där kommer fröken Karsk. Hej, Ida. Nej, men, hur är det med dig? Jo, tack du, som jag förtjänar. Så vad är det? Är Agda där inne? Ja, du, det är hon säkert. Och Ester. Ja. Ester. Ja, vad är det? Ester. Ja. Det är inte någonting förfärligt. Alltså, vad är det då? Ja. Kan du låna mig 3000 kronor? 3000? Vad har du nu ställt hemma? Oh, jag vet inte om jag ska kunna förklara det, men jag behöver pengarna på en gång. Jag har nämligen lånat 3000 kronor ur moralförbundets kassa. Det var det jävla värsta jag har hört sen Agda tappar löständerna i Erikssons utedass. Oh, hur har du kunnat göra detta? Oh, jag vet inte om jag ska kunna berätta, men det blev så fel, så fel. Hur kan det bli så fel, så att man skäller ur föreningskassan? Jag har inte stulit, jag har lånat. Ja, jag har berättat nu. Ester, du vet ju vilket dåligt lokalsinne jag har. Ja, skyll på dig du. Det var ju då förrgår kväll när jag skulle gå ifrån den där jazzklubben mot kongresslokalen vid Gråbörövtorve. Ja, just det. Då var jag ju lite osäker, för jag kände inte riktigt igen mig. Och precis när jag skulle fråga någon om vägen så fick jag se en grupp damer gå in genom en port. Var det några damer du kände igen? Nej, men de såg trevliga och ordentliga ut och de kom från Sverige, för det hörde jag. Ja, och då tänkte du att du hade kommit rätt. Precis så tänkte jag. Ja. Mm. Så jag gick in till vaktmästaren där och sa att jag kom från moralförbundet och då sa han... Skönt, tänkte jag, du har kommit rätt. Och så frågade jag om vår ordförande för Wieselgren hade kommit och då sa han... Tack så mycket, så jag så gick jag in. Jag gjorde det. Ja, och då borde jag blivit misstänksam. För där inne var nämligen en danslokal där det spelades mycket hög musik. Jazzmusik. Jaha, men du trodde ändå att det var där moralförbundet skulle ha sitt möte. Ja, jag brukar ju inte frågasätta. Nej, eller tänka själv. Nej. Och innan jag visste ordet av så kom det fram en man och bjöd upp mig. Bjöd upp dig? Ja. Och du sa ja? Ja. Herregud. Jag har ingen riktigt klar minnesbild av det hela, men jag vet att jag befann mig på dansgolvet. Sen så satt jag vid något bord och det skrattade så det beställde sin drycker. Och sen var det dans igen. Och hur jag kom hem på mitt hotellrum, det har jag ingen aning om. Så mycket jag har gjort, jag inte borde gjort. Du gedar mig för denna vånda. Sång, musik och dans, jag kom liksom i trans. Och hjärtat börjar volta. En stilig kavaljer som bjuder upp och ler. Då börjar klock och klämta. Jag var flygfärdig då, men nu grunnar jag och på världens värsta måndag. Yeah.
det kvitta om jag så vore dö, så illa är det. Lilla kalas kostade alltså 3000 kronor. Nej, det kostade nog en del, men inte mer än jag kunde göra rätt för mig. Nej, så de 3000 stal det bara för att funka ännu djupare ner i syndens träsk. Jag har inte stulit, jag har lånat. Ja. Men det var på morgonen eftersom jag vaknade att någon stod och bankade på mitt hotellrum. Är du säker på att det var på ditt hotellrum? Jaha, det är jag faktiskt. Ja. Och det var inte med någon glädje jag gick upp och öppnade, det kan jag försäkra dig. Där utanför står en mycket otrevlig man och kräver mig på 3000 kronor. Va? Ja, han påstår att jag skyllde hans uppdragsgivare de där pengarna för några värdefulla manschettknappar som jag skulle ha stulit ur någon blomsterbukett. Om han inte fick pengarna med en gång så skulle han gå till politiet. Det tolkade jag som polisen. Ja, det gjorde du alldeles rätt i. Ja. Så, du betalar han då 3000 kronor ur Moralförbundets kassa. Ja, vad skulle jag göra? Ja, vad skulle du göra? Du borde skämmas, Ida. Det är ju det jag gör. Jag ser ut på så syndiga äventyr vid din ålder. Oh, det är upprörande. Ja, men Näste, du och jag är ju gamla goa vänner. Ja, ja. Du förstår att jag måste ha de där pengarna nu innan du upptäcks. Ja, ja, ja. Du ska få tillbaka alltihopa. Ja, ja, det är klart att du ska få låna pengar. Ja. Tack snälla, Näste. Tack. Ja, du förstår. Jag har ju varit alldeles upp och ner på vän sedan detta hände. Det var ju därför som jag aldrig kom till kongressen igår. Va? Var inte du heller där? Va? Nej, men var inte du där? Va? Nej, jag var inte det, förstår du. Utan jag var på ett annat möte, kan man säga. Du vet den där klarinettisten? Walter? Ja, just det, Walter. Ja, vi umgicks en del då, kan man säga. Ja. Nej, men Ester, du har ju man och barn. Ja, men det var inte på något sånt vis, inte alls. Vi umgicks, vi samtalade och han visade sig vara en väldigt trevlig man. Väldigt trevlig. Vi ska träffas igen. Nej, men Ester. Ja. Och vet du vad han kallar mig? Nej. Essan. Essan? Ja, just det. Essan. Åh, Ida. Han lyfte fram något hos mig. Något ursprungligt, något känsligt som legat dolt här inne alldeles för länge. Jag kände Lia som jag svävar, jag vet inte. Jaså, nu har våra två kongressledamöter äntligen kommit hem. Det var på tiden som det var. Det finns mer att göra här hemma i Emmaboda. Så det finns. I morse var det någon som spelade jazzmusik, något så in i Norden, så det rent bara dånade och ekade över hela samhället. Nyss mötte jag en ung man, han var rent blåslagen och haltade, det var så lätt och dantalt. Det är bara våld och elände vattenen vände sig. Och allt är den där Per Allan. Per Albin? Ja, han och hans jazzande bolsjevika kommer föra det här landet till undergång, så de kommer... Om inte Moralförbundet sätter stopp för att... Det ska jag bara tala om. Det är dans, sång, musik, bio, det är teater. Allt leder bara till synd, så det gör. I morse läste jag i Smålandsposten att man ämnar öppna en ny teater i Helsingborg. Jaha då. Och den ska man kalla för Fredriksdalsteatern. Och där ska man spela folklusspel utomhus. Usch. Ja. Kan ni tänka, jag säger det, kommer den där Per Arnold hit, så ska jag kasta gatsten på han. Ja, skriv uppåt. Har du en penna, Ester? Nu så sa det emellertid, då blir mycket intressant att få en redig ögonvittnesskildring ifrån gårdagens händelse från mötet i Köpenhamn. Jaha du, ja visst, absolut. Så du menar så alltså, ja. Ida, vill du? Nej, tack. Berätta du, Ester lilla. Ja,
Ja, tack. Ja, alltså det var ja, vad ska man säga? Jo, alltså det var ju som det brukar. Ja. Som det brukar? Ja, det var det. I början då menar du? Ja, just det. I början var det som det brukar. Det börjar med att ordförande fru över i Wieselgren. Ja, just det, tack. Hon förklarar mötet öppnat och sen hälsar hon oss alla välkomna. Eller vänta nu här. Nej, först så hälsar hon oss alla välkomna. Sen förklarar hon mötet öppnat. Ja, men det spelar väl ingen roll. Jag vill veta vad som hände. Ja, jag tänkte just komma till dig. Det som hände, ja. Fru Wieselander läste upp dagordningen. Wieselgren! Ja, just det, Wieselgren, ja. Tänk att jag har så svårt för namn. Jag tänkte på att på tåget hemma... Ja, men det spelar väl ingen roll. Jag vill veta vad som hände sen. Ja, vad som hände sen... Jo! Sen börjar själva mötet då, ja. Dagordningen godkändes och... Ja, men det spelar ju... Jag vill veta vad som hände när de andra kom in. När de andra kom in? Jaha, ja, då blev ju fru Wieselander... Wieselgren! Ja, Wieselgren, ja. Väldigt arg. Och sa att de som kom för sent, de borde skämmas. Nej, men gode tid, jag vill veta vad som hände sen när de andra kom in rusande. Jaså, när de kom in rusande? Åh, oh, jag trodde ju att du menade... Nej, men vad hände då? Vad hände då? Ja, då? Jo, då var jag på toaletten. Ja. Så, ja, jag missade dig. Ja. Men Ida var där. Ida, lilla, vad hände när alla kom in rusande? Vi blev väldigt överraskade, det blev vi. Ja, men det här pulvret som det bara slängde ut. Ja, det var ju inte bra för mig som är astmatiker. Jag fick ju sånt där hostanfall så jag var tvungen att gå ut. Jag såg inte heller vad som hände. Jaha, så du såg ingenting? Nej, ögonen svullnade så förfärligt. Och så hörde jag bara massa oväsen på danska. Du sa att du hade hört något om politiet. Det var inte roligt. Vad säger ni för något? Nej, vi sa bara det. Sen när jag då kom tillbaka från toaletten, då hade alla försvunnit. Du måste ha suttit länge på toaletten. Ja. Min mage, den är lite i olag. Ja. Du vet hur snuskigt och äckligt det är i de där länderna. Hygienen har de aldrig hört talas om, danskarna. Jag är fortfarande alldeles lös. Tacka, Esther! Vi behöver inga detaljer om detta, tack. Det här är inte underligt då, ja. Sådär. Så de såg alltså då aldrig de här huliganerna. Hulli? Vad då för någonting? Va? Ganerna! Nej, de där ganerna såg vi inte. Ja. Det är ju märkligt. Det var ju de som gjorde att mötet fick avbrytas. Ja, så de! Ja! De som gjorde att mötet fick avbrytas. Ja. Oh, de var förfärliga. Mm. Eller hur, Ida? Ja, hemska var de. Ja. Nej, jag har aldrig tyckt om såna där kryptogoner. Kryptogoner? Ja, eller vad de nu hette. Astrakaner. Huliganer, Esther! Ja, just så var det. Jag blandar alltihop att de där två. Det är bara våld och elände vatten än vände sig. Och allt är den här Per-Arnes fel. Per Albin. Ja, men säg någonting. Gör någonting. Tänk för all din lilla själ. Hur ska världen se ut?
Men hur har du fått veta om de där gaunerna, Agda? Allt står att läsa i dagens tidning, så det gör. Ja, förresten kan jag omtala för damerna att du väntar fint främma till middagen. Grevinnan ifrån Snorreholm, hon har nämligen kommit till Emmaboda. Står det i tidningen? Ja, nej, jag talar om att få det nu. Va? Nej, alltså jag menar, står det i tidningen om de där hullokrypto, ja, de där garnorna? Har du det, gör det. Grevinnan, hon är en mycket respektabel dam. Ung, men av god familj och har en kolossalt hög moral. Och hon har gått i bräschen för två stora manifestationer mot det evinnerliga jatsandet, både i Växjö och Linhovda. Oj då. Nu ska jag gå och vila mig lite. Ja, du. Den var nära ögat. Ja. Vad var det som hände i Köpenhamn egentligen? Vad var det för pulver hon talade om? Ja, du får läsa. Mm. Varför har du inga glasögon på dig? Va? Därför att ja, jag vill inte ha dem helt enkelt. Är det för den där Walterskull? Ja, vad du är barnslig. Jag har dem här, jag tog dem av tillfället bara. Ja, ta hit tidningen så ska jag läsa om det ska vara så viktigt. Nej, så du, nu ska jag läsa. Nej, jag kan nu, läsa nu. Läser jag. Ja, men nu, så nu, läs nu, då. Ja, läser jag. Så. Ja. Här står det, nyspulver. Ett antal ungdomshuliganer slängde nyspulver och skrek okvädningsord. Ja, oh, när det för en gång sol händer något på en kongress, de är inte där. Nej. Det är typiskt. Jo, jag kom att tänka på förbundskassan då. Så jag gjorde. Då hade den med tillbaka orörd då. Förbundskassan? Ja, eftersom kongressen ställdes in så behövde ni ju aldrig betala årsavgiften. Alltså, du menar så? Nej, ja, det behövde vi inte. Så den har vi med oss tillbaka. Oh, ja, alla de 3000 kronorna. Eller hur, Ida? Det har vi väl, Esther? Ja. Va? Det har vi väl, Esther? Ja, men så bra då, fröken Kask. Då kan vi ta ett lite senare. Jag ska bara vila mig lite. Esther, jag måste ha de där pengarna på en gång. Ja. Kan jag gå in och vänta ja, så länge? Jag ska hämta dem till dig. Oh, tack snälla, ja. Esther. Förlåt mig, det är en ung man som söker för... En ung man? Ja. Han talar inte om vad han heter, men han säger att ni har träffats tidigare. Så vem kan det vara? Ja, ja, bara släpp in här. Ja, tack ja. Varsågod. Hej, Jessan. När någon svimmar på en scen, då är det inte bra. Då blir det lätt panik och alla ropar halleluja. De måste vederbörande omhändertas. Den bör helt stämma upp i sång. Det ordnas alltid. Om man tar det som det kommer, man ska aldrig sörja. Nej, tänk så här. Mot ljusare tider ska vi gå vad det lider. Den kris som det börjar är temporär. Nu har hon förts i säkerhet, allt är under kontroll. Men detta gör att vi nog får ett uppehåll. Medan lilla Esther undersöks av expertis, så låt oss alla tänka nu på detta lilla vis. Det ordnar sig alltid, om man tar det som det kommer. Man ska aldrig sörja. Jag kom genom dörren och ställde mig där. Och jag föll på bordet, vad var det nu där? Och jag satt där inne, en kvinna i kris, beredd att bli häktad av stadens polis. Fylla blåser eller stål.
du, vad gör du här? Ja, men vi sa ju att vi skulle se till henne, eller hur? Men du kanske inte hade tänkt att det går så här fort. Nej, det hade jag verkligen inte, men tänk om någon får se dig här. Men vad är det med dig, Essan? Oh, säg inte så. Vad? Ja, men tänk om du skulle höra att du kallar mig för Essan. Ja, men det gjorde jag i Köpenhamn. Ja, i Köpenhamn, ja, men detta är inte Köpenhamn. Nej, det märker jag. Vad är det? Jag tyckte det var lite fluga. Ah. Ja. En liten fluga. Ja, men varför i all sin dag kommer du hit? Ja, men vi sa att vi skulle ses igen, eller hur? Jo, men inte här i Emmaboda. Och varför inte här? Det är ju här du bor, Essan. Ja, just därför. Ja, men du verkade så angelägen om att vi skulle ses igen. Och då tänkte jag att jag åker med en gång. Ja. Och här är jag. Ja. Som en liten överraskning. Ja, överraskning kan man ju verkligen kalla detta. Ja, men du verkar inte alls glad att se mig. Jo, men visst är jag glad. Jag är så väldans glad. Bara det att du kommer lite olämpligt just nu. Inga problem, jag väntar här inne så länge. Nej, för hundan inte där inne. Ja, så... Det är hundan, det är ännu värre om någon får se dig där. Utan det får nog bli någon annan gång, någon annanstans. Essa, ja. Jag tänker stanna i flera veckor. Flugan. Nej. Men du kan väl inte bli här. Ja, så. Jag tror min sanna att du är en sån där kryptogan du också. En vad för någonting? Ja, det spelar ingen roll, men du ska inte stanna här. Det går ett tåg om några minuter. Om du skyndar dig så hinner du. Ja, du är sann. Ja. Jag tror att du skojar med mig. Jag tror att du vill att jag ska stanna. Ja, nu är det kokta fläsket vänsteg på bägge sidorna. Esther, du skulle komma... Oh, förlåt, jag visste ingen orsak, inte. Ingen orsak. Walter Persson. Ida Karsk. Nej, men är det inte? Jo, det är det. Trevligt att råkas. Verkligen. Lasse, du Esther, du har bjudit hit honom, du. Bjudit hit är du inte riktigt vetig. Han har kommit hit av sig själv. Ja, men hur länge tänker han stanna då? Jag tänker stanna i flera veckor. Och detta måste vara en mardröm. Ja. Så ni hörde mig spela i Köpenhamn? Ja, det gjorde jag. Det var ganska bra. Men tala inte om för någon att jag var där. I Köpenhamn? Nej, på jazzklubben. Ni är väldigt hemlighetsfulla här i Emmaboda. Han vet inte vad han talar om. Här går det inte att hålla någonting hemligt i 5 minuter ens. Så därför så tror jag det är dags för er. Dags för mig att ta en liten promenad i Emmaboda och lära känna samhället. Är du inte riktigt vetig? Du har ingen aning om det här i Emmaboda. Det är just därför jag vill se mig omkring. Fröken Kask, ja. Ni kanske vill ha vänligheten att visa mig runt. Nej, för allt i världen. Ni är inte särskilt gästvänliga här. Men det är inte det, utan det är bara det. Essan, du var mycket rarare mot mig i Köpenhamn. Men snälla Walter Persson, ja. Du måste förstå det här. Folk pratar så mycket, jag som är vice ordförande i Moralförbundet. Och leder kampanjen mot ungdomens förslappning genom jazzmusik. Tyst, Ida! Ja. Oh, vad skulle jag i Köpenhamn att göra? Du skulle träffa mig. Det var ödet som förde oss samman, Essan. Och inte dig också. Jo, just det. Minns du att jag lovade dig en dans i Köpenhamn? Det är dags för den dansen nu. Nej, du! Aj! I Emmaboda är det ingen som dansar. Då är det dags att ändra på det nu. Du är så sexy, vilket hår, vilken skrud. Jag hittar aldrig en sån underbar brud. Måget är härligt, lite stängt som är grå. Du, det kan jag inte dansa så. Timmar sa han morsning så lång. Där har du fel, du är ett kom. En riktig liten läcker bit. Visst har jag en snygg rygg som är skärt och läckra lår. Och min mage den är platt och slät. Ja, du är ett helt perfekt paket. Mina tuttar är fasta. Är testa. Det räcker nu, jag är en gammal madam. Gå inte på. Det där det kan jag ej förstå. Let's do it, vi gör det. Vi gör det, de gör det. Alla här på Fredriksdal gör det. Vad gör de? De gör som vi. Jag kan ge dig allting utom sex. Esther. Varför ska jag alltid bjuda fel i Esther? Lite lek, lite smek är aldrig fel. Du är käck, jag är fräck. Kom igen.
igen nu chansa lite. Jag har faktiskt huvudvärket trött. Esther, varför ska jag alltid bjuda fel? Esther, du har inte bjudit mig, jag kom ändå. Det som gäller nu, du får gå. Vad ska du med tanter som mig? Jo, antikrundan är min grej. Du ska ha en yngre tjej än mig. Nej, jag vill ha en kärring som dig. Kärring! Med dina rynkor sitter perfekt. Sluta upp nu, snart blir jag knäckt. Ålder spelar faktiskt ingen roll. Det får vara nog, här kammar du noll. Kom, ge mig blott en liten kyss, min egen skatt. Minns i Köpenhamn hur du nafsade och klöste som en galen. Det är inte sant, det måste du ha drömt. Och skulle det vara sant, glömde jag då är det glömt. Dina mjuka läppar sitter nu kvar. Doften av mitt hår. Du var blandad och får drinka i din danska bar. Och kom nu, låt din lust ha rikt det var ut. Okej då, livet är kort. Sen får det vara slut. Vi två är gjorda så för varandra. Vår åldersskillnad känns bara rätt. Låt andra snacka, jag låt dem klandra. Jag tänder på din klarinett. Vi borde träffas något annat ställe. Vad säger som London eller Paris? Vad ska du med mig? Ett gammalt skrälle. Du är min lilla gullegris. Men det kan komma någon. Här finns gott om folk. Smit nu. Nej du. Fast jag diggar dig. Får du glömma mig. Smit nu. Nej du. Livet är så kort. Har jag en sak som en fanns i livet aldrig slänger bort. Du kan glömma mig, du får gömma dig. Smit nu. Nej du. Jag är så eldig som en svans för jag dår. Du är så grann som om du föddes igår. Saven den stiger. Jag tror jag förstår. Snart är vi två nästan lika unga. Pussen som kramas, det kan aldrig vara fel. Kärleken den är som ett underbart spel. Och där igen, vi är ett par nu. Sluntar vi i vad de tror. Nej, nu så ska jag ta hem i vägen. Fröken Kass kan bli här. Absolut. Vad för sig går här? Esther! Det var ett litet möte. Möte? Ja. Vad då för möte? Ja, vi samtalar lite. Det här var inget samtal. Detta var en dans. Var det en dans? Men någon dans var det väl inte? Vem är den mannen? Vilken man? Som just bjöd upp dig här i en livlig dans. Nej, men någon livlig dans var det väl inte, utan det var väl bara en liten promenad. Är du inte redan vet det? Fröken Kask, vem är den mannen? Jag vet ingenting. Jag skulle precis gå. Fröken Kask kan bli här. Absolut. Ja, jag vet ju vem jag är, så jag kanske kan få presentera mig själv. Jag vill ju vara så vänlig att göra detta. Jag har nämligen all rätt i världen att få reda på vem det är som står här mitt på ljusandagen i centrala Emmaboda och bjuder upp min före detta svägerska i en pardans. Mm. Jag är Esters son. Son? Ester. Har du en son, Ester? Ja, nej. Jo. Eller jo. Eller nej. Jo. Jo. Jag fick han nyss. Jag visste ju ingenting. Han bara kom. Stor och välskap som han var. Du vet, barn växer så fort nu för tiden. Fröken Kass kan bli här. Absolut. Men ni måste ju vara... Nej, men nu förstår jag att jag är innerligt välkommen hem, kära barn. Tack så hemskt mycket. Kalla mig Walter. Ja, Walter. Ska vi kanske säga Walter? Oh. Känner ni varandra?
Nej, det gör vi inte, men det ska bli med ett sant nöje att få lära känna din styvson från Kanada. Min styvson? Ja, just det, jag är min styvson från Kanada, ja. Yes, yes, Walter. Ja, varför sa du att inte med en gång? Ja, varför sa jag att inte med en gång? Ja, det är ju en stilig ung man, det är det ju, ja, så det. Ja, onödig stilig skulle jag vilja säga. Jaha. Och vad sysslar vi med då, Volta? Är vi kanske affärsman? Ja, nu ska vi inte börja prata affär, utan nu ska vi bara umgås och ha trevligt. Jaha, du är... ja. Det har du alldeles rätt, gäster. Ja. Eller Essan, som vi i familjen brukar kalla henne. Ja, det har jag aldrig hört för. Jaså. Essan? Ja, det var ju inte så illa. Nej. Ska ni inte ta och sätta er ner? Tack, vi sitter redan. Essan, lilla. Ja. Ja, det gör ni, ja. Förlåt mig, jag är lite förvirrad. Ja. Varför har du inte dina glasögon på dig? Varför har inte du din käpp? Nej, nu så ska jag ta ge mig iväg. Ja. Fröken Kass kan bli här. Absolut. Ja, nå, Volta, har vi hunnit att se oss omkring i de centrala delarna av Emmaboda? Nej, tyvärr inte. Jag gick direkt till hotellet och sen kom jag hit. Till hotellet? Ja. Nej, men gode tid, inte ska Volta bo på hotellet. Alltså inte. Ja, men vi har ju gästrum här. Nej, men så trevligt. Ja. Eller hur? Essan, lilla. Jag heter Ester. Ja, jo, visst har vi väl gästrum, men eftersom Walter redan har tagit in på hotellet så är det väl lika bra att han blir där. Eftersom han bara ska stanna en natt. Nej, men jag ska ju stanna i flera veckor. Ja, men det blir ju så trevligt som det kan bli. Och jag kan tänka att du längtar efter att träffa far din. Har han avsatt i sin far också? Nej, men gode tid, kära Ester. Hans far! Det är ju din make. Ja visst, fan. Fantastiskt trevligt att han också kommer. Ja. Ja, och sen så du ju fått träffa din lilla styvsyster också. Nej, för hon är inte hemma. Jo, ja, för det hon visste. Hon kom i morse. Varför kom hon hem då? Därför det hade brutit ut någon steril mässingsepidemi på huset. Ja. Fattades bara detta. Oh, ja, jag tyckte ni pratade om mig, ja. Hej, mamma, var det trevligt i Köpenhamn? Nu ska vi inte prata om Köpenhamn. Så ni har fått mässningen på hushållsskolan. Ja, inte jag, men de andra. Ja. Det är verkligen förskräckligt. Jaha, du, det beror på vad man jämför med. Ja, nu så ska du få träffa brodin. Min bror? Ja, då. Det här är din styrbror. Han har kommit hela vägen ända från Kanada för att besöka oss. God dag, kära syster. Walter heter jag. Nej, men är det sant? Ja, det är sant. En bror. Ja. God dag, Walter. Charlotte heter jag. Men säg Lotta. Det ska jag göra. Verkligen trevligt att träffas. Tänk, jag har aldrig haft en syster tidigare. Nej, inte jag heller. Ja, då ska jag gå till station då och möta grevinnan. Så hoppas jag att allting är färdigt i ordning ställt då när vi kommer tillbaks. Ja, det ska vi nu se till. Bara jag får tala några ord med min son först. Ska fröken Kask bli här då till middagen, eller? Tack gärna. Ja, då kan vi ju ta det där med förbundskassan då. Ja, jag har bara pären där jag ska uträtta först. Ja, men gå då! Här är det väl ingen som hindrar henne? Nej, just det. Ska hon gå eller? Vad väntar fröken Kask på? Ingenting. Tack. Adjö. Tack. Adjö då. Tack. Ja, gode tid. Vad tackar hon för? Charlotte kommer och hjälper på med kappan, nu snäll. Ja, visst, faster. Då ska du göra ordning gästrummet så det blir redigt fint till din styrbror. Åh, det ska jag så gärna göra, faster. Jag sa nej. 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 Jag sa nej.
Vad är det med dig? Är du inte glad, Essan? Åh, Essa mig hit och Essa mig dit. Nu är du så god och lyssnar på mig. Ja, mor. Hur i helskotta kunde du komma hit med en sån idiotisk idé som att utge dig för att vara min styrson? Det fick den effekt jag ville ha. Ja, det kunde lia väl ha gått i skogen. Ja, nu råkade det vara så att min man faktiskt har en son i Kanada som ingen känner. Men tänk om det hade varit en dotter istället. Ja, men nu var det inte så. Stå inte där och mopsa dig. Nej. Så snart du får veta vem du verkligen är så går ju allt i skogen på mig. Då behövs bara att någon har sett dig på jazzklubben. Ja, men här är Emma Bode. Det är väl ingen som går på jazzklubb? Det kan man inte veta. Jag gick dit. Men Essan, du är speciell. Och sluta med det där Essandet. Nu är du så god och reser din väg illa kvickt. Min man kan ju komma hem vilken sekund som helst. Och? Det avslöjas ju alltihop. Ja, så gör det. Oh, du tror väl inte du kan inbilla min man att du skulle vara hans egen son? Ja, så inte det. Åh, oh, mamma, kvinnan kommer nu. Åh, varför ska den käringen hit just idag? Sa du käringen? Käringen? Åh, oh, nej, jag sa käringhamn, sa jag. Det är stan där han bor i Kanada. Jaha, vad kul, ja, ditt rum är klart. Jag har skickat efter bagaget från hotellet. Ja, om du följer med mig ska jag visa dig, kära bror. Tack, snälla syster. Ja, och på återseende då, mor. Åh, han är inte lite fräck den där. Varsågod och kära grevinnan och stig på i vårt enkla hem. Åh, herregud, nu kommer de redan. Jag som inte har hunnit byta om en till middagen. Tack, fröken Lindhagen. Det är en stor ära för oss att grevinnan vill besöka vår förening. Så det är... Ja, kära grevinna, jag kan säga att den dygd och den moral som vi möter i detta hus, den ser man inte på många andra ställen i hela vårt avlånga land. Nej, det kan jag tänka mig. Nej, speciellt inte nu sedan den här Per Arnold och hans bolsjeviker har gripit makten. Per Albin, menar fröken Lindhagen. Ja, de förökar sig. Vi är synnerligen tacksamma för allt det arbete som grevinnan har lagt ner på att rädda ungdomen ifrån den här förfärliga jazzmusiken som då bara rent strömmar och sköljer över en vart helst man än ämnar nedsätta sina ömmande fötter. Har man bara bekväma skor, då brukar det ordna sig. Åh, tack käraste grevinnan, det ska jag inte glömma att säga på nästa möte. Bekväma skor. Skor. Jag kommer hit av rent privata skäl som fröken Lindhagen kanske vet. Ja, absolut, absolut. Det gäller min brorson Fredrik som går på lantbrukshögskola här i trakten. Han ska ta över familjegodset Snorreholm, är det tänkt. Ja, men det blir ju så fint som det kan bli. Ja, det beror på hur det går med jordbrukspolitiken. Jag tror inte han är så positiv till storgodsen, den där Per Edvin. Mm, Per Albin. Nej. Per Edvin. Ja, det är inte... Sköld. Jordbruksminister. Ja. Så jag tänkte jag skulle träffa min brorson och prata med honom om några viktiga saker. Och då kunde jag ju passa på att besöka er här. Och käraste grevinnan, vi är ytterst tacksamma för detta. Ni ska veta att det pratas mycket om Moralförbundets avdelning här i Emmaboda. Och det glädjer mig att höra att... Skulle det inte göra om ni visste vad man sa? Förlåt oss, jag hör inte redigt på örat här. Förtjusande direkt, fröken Lindhagen. Åh, tack. Den här lilla ensemblen, ja... Då så, jag kilar kvickt och hämtar unga herr Fredrik då, sa jag. Lilla ensemblen, jojo. Oh, vad är nu det där för en människa? Oh, herregud, vad gör du här? Förlåt, hur sa? Oh. Är detta någon sorts förföljelse av mig? Hur har du hittat hit? Jag har blivit inbjuden att äta middag här ikväll. Kyss mig där bak. Du har fått dina 3000 kronor så ge dig av här innan jag ringer och äter polisen. Fått och fått. Min butler sa att han fick tvinga pengarna av er när ni låg och sov mitt på blanka förmiddagen. Det var inte jag. Ja, så inte? Jo, men det var inte på förmiddagen. 9:30. Ja, men jag sov i alla fall inte. Det spelar ingen roll. Ut med det. Jag har blivit inbjuden. Nu hämtar jag Arne så får han köra ut. Ska det Arne? På det viset? Då går jag härifrån. Det var det fräckaste. Jag har aldrig blivit så förolämpad i hela mitt liv. Har ni blivit förolämpad? Jo, det tyd. Av vem då? Av fräken Karsk. Av fräken Karsk?
Av fröken Ida Kask? Ja, så heter hon nog. Gode tid, har ni blivit förolämpade i detta hus? Just här och precis nu. Och käraste grevinna, jag ber 1000 gånger om ursäkt. Jag lovar, det här ska ju aldrig upprepa sig. Jag ska ta tag i den där Ida Kask. Hon ska sannoliken få veta att hon lever. Det tackar jag för. Mm. Och emellan kan jag ju då omtala att jag har aldrig kunnat lia den damen. Esther. Hur vågar ni visa er här efter allt som har hänt? Förlåt, jag förstår inte riktigt. Ni förstår precis vad jag menar. Kom här och ge mig en förklaring. Nej, nej, men det var inte meningen. Jag ska naturligtvis göra rätt för mig. Som ni har gjort det helt upprörande. Ja, det förstår jag. Men kan inte visa lite barmhärtighet? Mot barmhärtighet? Pytsan! Vi får väl höra vad grevinnan har att säga i detta. Vad jag har att säga? Ja, om det här förskräckliga som har hänt. Vilket förskräckliga? Att jag har lånat pengar och... Åh, bryt icke grevinnan, fröken Kask! Förlåt, men jag... Ursäkta mig, fröken Kask? Är det fröken Kask? Ja, nej, där är hon. Vem är då den där damen? Och käraste grevinnan. Grevinnan? Det här är då min före detta svägerska, fru Ester Lindhagen Persson. Aha, på det lilla viset. Jag förstår. Trevligt att göra er bekantskap, fru Lindhagen Persson Kvalster. Ja, jag ber, jag ber. Välkommen kära grevinna. Ja, det var middagen serverad då, ja. Åh, oh, god dag grevinnan. Ja, det här är min brorsdotter Charlotte. God dag Charlotte. God dag, god dag. Ja. Jaha, vad har vi valt då? Det är mitt ryggskott, jag slår till ibland. Så. Ropa på Walter, är du snäll Charlotte? Ja, visst. Han är inte hungrig. Va? Är han inte hungrig? Nej, han mår inte bra. Vad är det då? Han har mässlingen. Gode tid. Ja. Nej, men Walter! Ja. Hur mår vi? Jo, alldeles utmärkt. Rummet är ju underbart vackert och maten doftar ljuvligt. Jag som är så hungrig. Ja. Ja, men Walter hade ju mässlingen. Jo, just det. När jag var 13. Jag har hämtat mig ganska bra sen dess. Bidad gäster! Jag förstår inte riktigt vad det är med idag. Nej, det är ryggen. Ja, jag har Walter. Får jag lov att presentera det här grevinnan Gripenhjälm? Ja, så trevligt. Välkommen kära grevinna till min farsen. Oh, ja, tack. Det ska bli väldigt trevligt att lära känna er. Nej, nu tror jag att jag drömmer. Ja. Ja, förlåt att jag stör igen, men han kom just. Vem då? Stivar. Nej, det är inte sant! Jag menar, det är klart att det är sant, men roligt. Är det ju att han kommer just nu? Åh, ja. Oh, ja. Han kommer bli förvånad när han får se dig, Walter. Ja, förvånad var ordet. Ja, Charlotte Styfer har nämligen ingen aning om att hans son är på besök här från Kanada. Så er make har en son från Kanada? Ja, han har inte sett han på länge, så jag kan slå vad om att han inte kommer att känna igen han. Alltså, det tror du? Ja, absolut. Hallå! Hallå! Ja, nu är jag hemma igen. Jaha, hur är det här då? Va? Jaha, vad är det som har hänt? Varför står alla och stirrar på mig så där? Men ser du inte vem som är här? Ja. Nej, men... Walter, va? Åh, pappa! Välkommen hem, min kära son! Ja, då ses vi igen på i Småland. Du är ju grann som en stolman. Vilken pojke jag har. Och tänk vilken far. Vilka män. Det är klart man blir gammel som fasa. En av de allraste vasa. När du föddes sa jag och Bian blev bra. Vilka män. Vi har samma läggning. Vi gillar båda kvinns. Charm och stil och glimt i ögat. I allt hos oss bara finns. Vi har jassen i blodet. Det slänger kvinnorna på oss, de kränger. Vi har snille och smak och pengar här bak. Vilka män. Vi har aldrig begått något misstag. Aldrig fått till något misstag. Det har gått som förrens. Varannat var det. Vilka män.
mitt hår glänser av Brillantino. Då blir han lik Valentino. Jag saknar starkt med dig. Dela en tjej. Vilka män. Lilla mörka Småland. Det är för smått för oss. London, New York, San Francisco. Där kan vi två komma loss. Vi har koll och kontroll på det mesta. Kvinnor, kom hit, får ni testa. Hon som provar en natt, salut kumat. Vilka män. Sådan far, sådan son. Till sin i sin klå. Vilka män. Yeah. Vad är det? Jo, brevbäraren, han var här alldeles nyss. Jaha, ja. Och det var ett brev till fröken Agda. Ja, vad är det med det då? Ja, det var från hushållsskolan i Blomstermål. Åh, nej. Jo. Ja, men då just måste jag oss av med det. Vi? Ja, hon får inte se att. Alltså, brevbäraren han sa det att brevet är rekommenderat. Och det är bara den adressaten som kan kvittera ut det. Men jag sa det, jag kan inte gå in där till fröken Lindhagen i Vårdshållen och störa henne på något vis. Men då sa han det alltså att jag kan komma tillbaka lite senare. Lite senare? Ja. Ja, men är det då? Lotta, vad gör du här? Jag skulle bara hjälpa Arne med en sak. Ja, men gör det då. Stå inte här och glo. Ah, visst, mamma. Och vänta lite, Arne. Kan du hämta en isblåsa till mig? Jag har en så förgrymmad huvudvärk. Självklart. Ja, tack. Oh. Lilla Esther. Ja. Man kan väl inte bara gå så där mitt i maten? Jag måste ha lite luft. Ja. Och Ida, jag tyar inte längre. Esther, tar du nu lugnt? Ja, det är lätt för dig att säga, men jag som är mitt uppe i alltihop, jag förstår ingenting. Nu är det lite märkligt det här, men du ska se att det har sin naturliga förklaring. Ja. Jo, Esther, du vet om det är pengarna vi pratar om. Ja, det är det enda du har i huvudet, det är pengar. Jag håller hela mitt liv på att rasa samman. Så du mag och kommer asande med dina ekonomiska problem. Ja, men du lovade ju. Ja, alltså, nu är du så god och hjälper mig ur den här knipan. Annars är det inte tal om något lån. Förstått. Absolut. Ja. Här är isblåsan för. Tack, Arne. Arne, det där är så skönt ut. En till mig också, tack. Det är gamligt. Ja, nu känns det bättre. Ja, lilla Esther. Vad är det nu du vill ha hjälp med? Ja, men jag vill ha en förklaring. Jaha. Att Agda tror att Walter är Ernsts son från Kanada. Ja, det kan jag förstå. Ja. Men hur har den här grevinnan hittat hit? Och framförallt, hur kan Ernst omfamna jazzsångaren och kalla honom min son? Du förstår att Ernst har ju inte sett sin son på många år. Och de ändrar ju sig så fort när de växer. Sen är det ju ett helt annat klimat där borta i Kanada. Ja, så det är det. Ja, visst är det det. Ja. Det är ju djungel och öken och sånt. Åh, ja, så det är det. Ja. Ja, men då kanske han har ändrat sig med i alla fall. Ja, du ska säga att där har vi förklaringen. Ernst tror verkligen att det är hans son. Åh, vilken fuling han är, den där Walter. Ja. Här är isblåsan. Tack så mycket, Arne. Ja, du ser inte redigt vetig ut. Det ser ut som du har ett skalpo på huvudet. Vad ska man göra? Vad händer nu? Med varsitt skalpo på huvudet står jag och du. Hur är det möjligt? Hur har det blivit så här? Ingen aning, vet ingenting. Kan inte fatta allt som händer här omkring. Jag är förvirrad och ganska snurrig just här. För tre dagar sen var vi bara två små damer som var klara att resa bort på en kongress på. Ner i dyn. Vi borde aldrig åt hem utan flytt till fyn. Hur är det möjligt? Hur har det blivit så här? Nu är livet ställt på ända. Herregud, vad ska nu hända? Hur kan vi ta oss ur det
var ganska trist. Men vi har överseende med en sådan brist. För det var bättre än hur det är just nu. Du ska inte säga någonting om skat på inte. Du ser ut precis som han, den där trumpetaren i orkestern på ambassadören i Köpenhamn. Ida! Och vad pågår här? Jag äste mår inte riktigt bra. Nej, det vet du redan, tack. Men han lämnar inte boet under middagen när ni är värdinna. Hur illa en mår. Och speciellt inte nu när vi har så fint främmat som grevinnan Gripenhjälm. Vad är ambassadör för något? Va? Ambassadör i Köpenhamn. Vad är det? Ja, det är ju det jag grunnar på. Ni sa att precis när jag kom ut här. Jo, det är väl dig, ambassadör. Oh, det vill jag vad ska man säga dig, Ida? Det är en tesalong där ambassadören har riket te. Vi var där på eftermiddagen och drack te. Ja, men ni är väl inga ambassadörer? Nej, men vi sa att vi var det så de släppte in oss. Jag går grunna på det och tänkte att vi skulle försöka få lite mer ungdom i förbundet då. Så jag tänkte att vi skulle försöka få Walter invald i moralförbundets styrelse. Förlåt mig, jag tyar inte längre. Hade de orkester på ambassadör? Nej, det hade de inte. Absolut inte. Där var tyst om i graven. Vad var det då för trumpetare ni talade om när jag kom ut här? Visst hade de orkester. Hade de det? Ja, det hade de, ja. Ett tyrolig kapell med mycket duktig trumpetare. Ja, och en stilig sångare. Det är inte alls stilig, men tjock och sjöng gjorde han inte. Han joddlade. Nej, jag mår inte redigt bra, så jag tror jag måste gå in ett slag. Jag följer med dig, Jess. Jag gör det. Ja. Jag begriper mig inte på det två idag. Så jag inte gör. Jo, det tid. Vad hade det på huvudet? Ursäkta mig, fröken Agda, men grevinnan undrar vad det blev av. Förlåt mig, fröken Lindhagen, men brevbär. Han är där ute med ett rekommenderat brev. Och vad kan det vara? Nej! Ja, är det något då så är matsalen? Ja. Tack. Ja. Vad är det med dig, kära syster? Det verkar alldeles förskräckt. Men det är det där brevet. Ja. Det är från hushållsskolan i Blomstermåla. Där de hade den här mässlingsepidemin. Ja, det är bara det. De hade inte mässling. Inte? Nej, det är jag som har blivit relegerad. Relegerad? Ja. Vajert? Varför? Ja, för att förståndarinnan kom på mig när jag träffade en pojke i parken. När du träffade en pojke? Ja. Vadå, kastar du sten på honom, eller? Nej, vi pratade och kramade så kysstes kanske lite. Kysstes ni? Så underbart. Eller? Får man inte det? Nej, absolut inte. Alltså, varför inte det? Ja, det bara är så. Ja, det var ju konstigt. Och den här pojken du har träffat, vad är det slags pojke? Ja, det är en pojke jag tycker mycket om. Ja. Fred heter han. Fred? Ja. Så det är inte Petter i alla fall? Va? Nej, nej, det är inte. Ja. Charlotte, jag är i chock! Vet du vad som står i detta brev? Jag tror det. Och gode tid, jag är rent prakt ur min fattning. Men jag tänker icke redogöra för brevets innehåll i åsyn av din styrbror. Jag vet redan. Jag tänker bespara, vet du? Charlotte! Är det sant det som står i brevet? Ja, faster. Det är ett hugget tag i mig. Det söker mig. Och jag tyger inte längre. Du har kysst en okänd man. Han var inte okänd. Till dig jag talar. Tänker du inte alls på mig när du kysser han? Nej, det gjorde jag verkligen inte. Till dig jag talar. Tänker du inte på vilken skandal det skulle bli för mig? För hela din familj, för hela moralförbundet. Nej, det gjorde jag inte. Tänk dig att ta dig den där jazzmusiken som rent bara vrider runt av huvudet på dagens ungdom. Absolut. Till den här Per Arthur och hans bolsjeviker. Per Albin. Tänk dig att tala. Det är för mycket glädje här hos oss i Sveriges rik. Och för mycket öppen hand så naken hud. Alla nöjen borde grävas
på botten som är omoraliskt. Och nu gör vi oss beredda och tar sats. Bort med dansbandet, eländet är infernaliskt. Bort med bio och tater, bort med jazz. Så strö lite ros och tacka på varandra, så våra liv gör mera ont. Vi ska vara mera grymma mot de andra, och vi ska leva mera sunt. Ta bort allting som man kan skratta åt. Vi glider oss för mycket mera gott. På detta elände. Och det ser till att du blir gift. Och det är fortare än kvickt. Va? Ja. Gift? Eller vad säger du, Walter? Absolut, jag tycker det är alldeles utmärkt det. Så länge som min lilla syster får bli gift med rätt man. Ja, of course. Ska du bli med rätt man, Walter? Yes, yes. Du tänker alldeles riktigt rätt så du gör. Tack så mycket. Vi andas samma luft. Vi tänker samma tankar. Mm. Konstigt nog. Jag vet att apotekare Rubelius, han går grunda på om han skulle gifta om. Han är en fet gammal gubbe med löst händer och dålig andedräkt. Apotekare Rubelius är en moralens väktare. Han är ensam, drev bort en hel jazzorkester från Folkets park i Lammhult. Enbart med en mattpiskar och brännbollsträ. Mm. Honom har jag träffat. Eller rättare sagt, han har träffat mig. Och det mötet, mina damer, det kan jag försäkra om att det har satt sina spår. Du hör vad din styrbror säger. Han vet vad han talar om. Mm. Ja, så här är ni. Ja. Grevinnan och jag, vi började så smått undra. Ja, det är ingen fara för min del. Vi har haft så trevligt. Eller hur, herr Persson? Absolut, grevinnan. Absolut! Nej, men gode tid ens. Har du också blivit sjuk? Nej, det är ingen fara. Bara hörs nu. Ingen fara. Ingen fara. Ja, käraste grevinnan. Charlotte, kom här. Jag skulle behöva tala med en stå ett par minuter. Ja, så. Ja, ja. Ja, det är bara bra om jag får hålla mig inom ja, hus. Äntligen. Nu får du banne mig förklara för mig vad du gör här. Varsågod och sitt. Nej, men. Oh. Walter. Nu är du allt bara nyfiken, va? Hopp, titta där. Så lika förvånad du som när jag berättade att jag var son i huset. Ja, vad gör du här? Lugn. Jag är faktiskt son i huset, men det vet min styrmor ingenting om. Och fröken Lindhagen då? Ja, hon vet om det, men hon vet däremot ingenting om vad jag håller på med i vanliga fall. Nej, du, det kunde jag nästan räkna ut. Jag hoppas verkligen inte att grevinnan tänker avslöja någonting. Vad tror du om mig, Walter? Vi är väl bättre vänner än så? Ja, visst är vi bättre vänner än så. Åh, ser man på. Vilka vackra manschettknappar. Ja, visst är de vackra. Ja. Jag har fått dem av min styrmor. Jo, jag vet. Ja, så. Känner ni varandra? Känner och känner. Vi har träffats. Ja, där ser man, där ser man. Säg mig nu, vad gör en grevinna i en liten bondhåla som Emmaboda? Jag är här därför att min brorson, han har blivit kär i en flicka som går på hushållsskola i Blomstermåla. Och han har klättrat över muren till skolan och hon har blivit relegerad för att de kysstes i parken. Nej men det är alldeles fantastiskt. Något sånt skulle väl aldrig grevinnan göra? Jag vill på vem det var. Alldeles rätt svarat. Säg mig nu, har du funnit ut något lämpligt straff för den olydiga gossen? Jag får väl tala allvar med honom och sen får jag väl gifta bort honom. Ett alldeles utmärkt förslag. Har du någon lämplig flicka för giftermålet? Nej, det har jag inte. Det har jag. Min lilla syster Lotta. Du menar Charlotte? Ja, son. Du förstår. Hon har blivit relegerad från hushållsskolan i Blomstermåla för att hon kysste en pojke i parken. Aha! Nu börjar vi förstå varandra igen, Walter. Jag ska fundera på ditt förslag. Ursäkta mig, men här står en ung man där ute och väntar på kvinnan. När man talar om trollen. Mm. Be honom komma hit. Då går jag och talar med lillasyster. Mm. Ja, oh, god dag, fasta Astrid. Främt, ja. Det var länge sedan. Vad trevligt att se dig. Ja, detsamma. Aj! Oh. Ja, jag har lite ont i armen, förstå fast. Jaha, förlåt mig. Vad är det som har hänt? Ja, nej, det är inget särskilt. Hur har du det här i Emmaboda? Jo, det var bra. Han är tills jag hoppade över muren. Muren, ja. Vilken soppa du har blandat ihop. Mm. Nu får du helt enkelt finna dig och göra som jag säger.
Nej, men kära faste... Inga män! Du blir tvungen att gifta dig med en flicka som jag väljer Nej, ut åt dig. Nej, kära faste, faste... Nu blir det som jag säger, och jag har redan valt vem det ska bli. Och jag tror inte att hennes familj har någonting att invända. Är detta månne den unga brorsonen? Rätt gissat, får jag presentera. Min brorson Fred, Walter Persson, son i huset kan man väl säga. Trevligt att träffas. Ja, tack detsamma. Jag passade på att prata med fröken Agda om det hela. Hon tycker det är alldeles utmärkt det att gifta bort flickan med en gosse från en lämplig familj. Ja, men då bestämmer vi väl det då. Då går jag prata vidare med lillasyster. Ursäkta mig faste, men vad är det nu som är bestämt? Vem du ska gifta dig med? Nej, men faste... Faster kan inte stå här och bestämma vem jag ska gifta mig med. Det kan faster, visst det. Men hur kan faster göra så mot mig? Jag har inget som helst att säga. Tyst nu, Fred. Och hälsa fint på din tillkommande. Jag menar bara att faster kan inte stå och bestämma vem jag ska gifta mig med från faster. Fred. Så underbart. Lotta. Ja. Är det där jag ska gifta mig? Åh, det är klart det är jag! Ja. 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 Nej, jag förlorar. Nej, men jag fick inte, jag skulle inte få välja själv. Fast du har lurat mig. Lurat och lurat, jag kanske inte sa hela sanningen. Ja, jag tyckte nog att fasten var ovanligt hård mot mig. Det var faster. Nu ska vi göra så här, vi ska skicka telegram till din far i Stockholm och tala om att du ska gifta dig med en rekorddelig flicka från en god familj med hög moral. Tycker du det blir bra, Fred? Ja, jag tycker att det låter underbart. Så måste vi ju prata med din mamma också, Charlotte. Ja, det måste vi väl. Men tänk om hon säger nej. Jag tror inte du behöver oroa dig för det. Jag ska hämta henne med detsamma. Älskade. Fred. Förlåt, hur ska jag ta? Nej, här med bara försiktigt. Kan man klappa? Jag hoppas så att det är viktigt. För mitt huvud håller på att sprängas. Har fru Lindhagen träffat min brorson? Oh, jag har träffat så många söner och styrsöner och brorsöner de senaste dagarna. Så jag kan inte komma ihåg ett redet om jag ska vara ärlig. Här är han i alla fall. Jaha, ja. Hej på dig du. Får jag gå och lägga mig nu då? Jag skulle vilja att han gifte sig med en fin flicka från en ärbar familj. Ja, det får han så gärna göra. Ja, då kan jag gå nu då. Min önskan är att det blir med er dotter Charlotte. Ja, visst. Får jag gå och lägga... Va? Med min lilla Lotta? Oh, ja, mamma. Vi älskar varann. Gör ni det? Ja, men det... Det låter väl bra, ja. Ja, men vad säger fröken Agda? Ja, hon har redan sagt ja. Har hon? Det är inte hon som ska gifta sig? Nej, men hon har sagt ja till att vi två ska gifta oss. Ja, det var ju bra det då, ja. Får jag fråga, vad heter pojken? Ja, jag heter Carl August Fredrik Geronimus Gripenhjelm. Men jag kallas Fred. Ja, det får bli Fred. Och det andra, det har jag redan glömt. Får jag gå och lägga mig nu? Ja, det går bra. Tack, det var vänligt, för jag har en så förgrymmad huvudvärk nämligen. Åh, vad jag är lycklig, mamma. Jaha du, jag önskar jag kunde säga detsamma. Vadå, tycker du inte om Fred? Nej, det är inte det, jag har andra bekymmer. Kom min lille styvson så ska du få en kram. Styvson? Nej, jag menar svärson. Hej. Oj, är du så ömhuad? Hör nu ni två. Nu tänkte jag att vi skulle göra på det här viset. Walter, vad bra att du kom. Jag tänkte att vi skulle ta en promenad i parken. Vi har ju en hel del att prata om. Ja, så trevligt. Walter. Kom. Jag kommer alldeles strax. Vad är det som händer här egentligen? Vet Ester om att du är min son? Jo, jag har sagt det, men hon verkar inte ha förstått det. Jag trodde att när vi kramade om varandra och du kallade mig min son, så trodde jag att hon skulle förstå, men hon verkar inte vilja förstå. Inte konstigt, hon verkar så förvirrad. Mm. Det är nog bäst att jag pratar med henne själv. Jo, Walter! Ja, jag kommer. Ska se vad grevinnan vill. Visst. Ester är... Va? Nej. Hur är det med stackars Ester? Det är inget bra. Nej. Hon är så nervös och uppskruvad så jag blir rent orolig för henne. Ja, så varför det då? Ja, hon är nervös. Hon ska kunna berätta för dig. Herregud, ja. Ursäkta. Ja. Ja, så. Ja.
Berätta om vad då? Ja, det är lite rörigt och känsligt är det också för den delen. Aha. Ja. Det är nämligen så att han där som säger att han är din son. Ja, Walter. Walter. Han är inte alls din son. Och jag vill inte gå närmare in på hur jag vet att... Han är i själva verket jazzmusiker och jobbar på nattklubben Ambassadör i Köpenhamn. Jaha, jaha. Och det kan inte min son göra, menar du? Förlåt? Ja, du menar att min son inte kan jobba på Ambassadör i Köpenhamn? Det är precis det jag menar. Han är en mödra. Vad är det du säger? Är din son jazzmusiker? Ja, är det så konstigt? Ja. Nej. Jaså? Är det han? Jajamensan, det är han. Min son Walter, jazzmusiker i Köpenhamn. En av de bästa musikerna i hela Europa. Svenska folkets smak är en krånglig sak. Ny musik kan bära eller brista. Jassen, den är ny. Många säger fy. Och swingmusiken lär visst vad det sista. Många vill nog se, höra hur den är. Andra har bestämt det, usch, den är sån. Men en stor artist är en klarinettist som spelar jazz och heter Walter Persson. Ja, det är grabben är så klar. I rytm i blodet ska det vara. I Walter Persson visar kraft och mod. Många tror att han har negerblod när han spelar vilket drag. Och som i New York och Chicago, moder Svea stolt du vara kan. Ja, så länge du har såna barn som han. Som sagt, jag är stolt över att vara hans far. Ja, det förstår jag. Ja, det förstår jag. Jag kunde ju inte ana. Det här måste jag berätta för Esther. Nej, ta det lugnt. Det är nog bäst att jag berättar för henne själv. Ja, ta det nu lugnt själv, för hon är så labil och konstig så jag känner inte riktigt. Ja, ja. Det ordnar sig nog, vännen. Så jag. Esther! Esther! Åh, Ernst. Där är du, gumman. Ja. Hur är det med dig, Esther lilla? Tackar som frågar. Ja. Vill du veta hur det är? Ja. Är Agda där inne? Nej. Åt helvete är det. Ja, men... Stackare. Ja. Är det det här med min son? Oh, nu förstår du, så sa vi för att talas vid. Ja, alltså, det är så här är det. Att jag, det är inte som du tror. Utan det är... Pats! Oj då, prosit. Utan det är... Sitter du bra? Ja då. Du har ingen huvudvärk. Nej, det känns fint. Och hur ska jag nu säga för att du ska förstå att... Jo, tänk dig att du är en fågel. En fågel? Ja. Ja, men det klarar inte jag med min höst nu, va? Men du ska bara tänka, det inte börja flaxa och så. Utan du är en fågel och en dag så lägger du ett visst antal ägg. Aha. Ja, i boet alltså. Ja. Men så en dag så måste du resa bort och lämna kvar äggen. Ja, resa vart då? Det spelar väl ingen roll? Aha. Oh. Och så när du kommer tillbaka, då har en annan fågel varit där och lagt dit ett ägg som inte är ditt. Han måste vara en gök då. Men lyssna nu på vad jag säger. Då är det ju lätt att tänka sig att den där fågeln, ja du alltså, ja. Inte märker det där andra ägget. För det är kanske inte så lätt att känna igen alla ägg som man lagt omkring sig under alla år. Vad är det du vill ha sagt med det här? Förstår du att inte? Jag vill ha sagt att den där unge mannen är ett ägg. Ett ägg? Ja. Han kan väl inte vara ett ägg? Nej, det är inte ett ägg, utan ett sådant ägg, ett ditlagt ägg. Jag menar att han inte är din son. Oh, nu fick jag det sagt äntligen. Han är visst min son. Nej, Ernst, det är han inte. Utan sanningen är den att... Ja. Vi träffades för 2 dagar sedan i Köpenhamn. Ja, jag vet. Vi var ute och åt en bit mat tillsammans. Ja, jag vet. Sen reste han efter mig hit. Ja, jag vet. Vad du vet? Ja. Hur vet du det?
det? Ja, det glädjer mig att ni två lär känna varandra och tycker om varandra. Nej, va? Då tror jag att jag drömmer. Du har inget emot att han är här? Nej, absolut inte. Jag hoppas han stannar. Va? Ja, men tänk så trevligt vi tre kan ha tillsammans. Vi tre? Ja. Skulle du inte bli svartsjuk då? Vadå? Svartsjuk på min egen son? Ja, men för helvete! Ja, det är inte din, ja, men Ester, ta det lugnt. Ida, nu vill jag ha ett rakt och entydigt svar. Jaha. Är den där unge mannen Walter jazzmusiker från ambassadör i Köpenhamn? Ja, det är han. Tack! Är den där Walter son till min kära make Ernst och följaktligen min styvson? Ester lilla, nu ska du ta det lugnt, förstår du? Ett rakt och entydigt svar, Ida! Ja, i så fall måste jag säga precis som det. Ja, det är han. Vadå? Din son. Nu blir jag en gök. Ester! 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 Jag har blivit utsatt för något hemskt. Alltihopa luktar dåligt med matesand av allt som brukar bli. Koko, mitt på dag. Här finns ingen orsak till panik. Du är respektabel, trygg och rik. Men du är ju inte alltid i koko, mitt på dag. Det är framtidens vän. Man beslut kör om rätt. Koko, alla jäktar stressa. Jäktar hälsa. Inget bra att ha. Klackspark som en ploj. Surfa ner för vågen, skepp och hoj. Det kan faktiskt vara riktigt skoj. Koko hela dagen. Koko hela dagen. Koko hela. Koko! Vilken rolig mamma du har. Men vad gör hon där uppe? Ja, ta det bara lugnt. Det här ordnar Walter, ska du se. Så min kära son, nu får det vara slut på allt hemlighetsmakeri. Alldeles riktigt. Jajamän. Ja. Jaha du, Walter Spelman. Har du plågat mig tillräckligt nu? Så nu vill jag varsågod tala om för mig vem du egentligen är. Det har jag vetat sedan jag föddes. Och min far här, han känner sin son bättre än de flesta andra fäder. Men sen han gifte sig med dig som har tvungen att ljuga dels om mig, sin egen son, men också om att han själv är en stor jazzälskare. Ja. Den här är Walter Persson, son till din make. Och jag är jazzmusiker i en och samma person. Vad säger du nu? Jag tror att du inte... Och ändå så förstår jag att det är sant. Ja, tack. Och det var trevligt att se mig pinas. Något straff skulle vi ändå ha för att åka till Köpenhamn och dansa på jazzklubbar. Vet din far om det också? Nej. Och han ska inte få reda på någonting heller. Tack min son. Mamma. Kära häls, vilken stilig son du har! Ja visst! Ja! Tänk att du hindrat oss två från att träffas. Men vänta nu lite. Jag vet, det är bra med mig nu så ska vi träffas med. Nu vill jag höra jazz. Herre Jesus, nu tappar jag ett kilo. Ja du, låt det ligga bara. Ester, lilla
Ja. Det går väl inte an med, det går väl inte an med jazz här hemma, Boda? Jo, du, från och med nu så gör du det. Jaha. Undskyld, jag förstår, men må jag lite... Hummel! Herr Persson, aj, vad är det gott att se, herr Persson? Detsamma! Ja, jag har med lite blomster. Åh, blommor. Jo, prova här. Jag har snackat med direktören på ambassadör. Ett ögonblick, mina vänner. Det här är en gammal dansk från Köpenhamn. Säg hej, säg hej. Så. Jo, alltså, jag har snackat med direktören på ambassadör, som jag säger. Ja. Och han vill att herr Persson kommer tillbaka. Nej. Jo, och han ställer ingen krav. Hummel, det kan man lita på. Ja, det kan man gott. Herr Hummel, välkommen till Emmaboda. Och många tack. Ja, ni kommer precis lagom till festen. Nej, vad för fest? En jazzfest. Okay. Nej, det är riktigt. Yeah. Och jag som har mina pia med. Yes, yes, en, två, tre. Jazzpior, det är stor en dejlig ting. Tessa ett par bajer och en go-gang swing. Med rytme har med go är livet tingeling. Vandet svinger klarinetten som det gud med kring. Livet blir så härligt med ett svängigt riff. Har jazzen här på 30-talet sett och piff. Tänk att även jag har svårt att vara still. Ja, så länge allting svänger då är saken dyr. Om man bara håller lite swing och håll, kommer mycket gott. Ja. Och vad är det som pågår här? Ja, en liten jazzfest bara. Va? Jazzfest? Ja. Är du inte redan vetig? Har du blivit rätt galen? Nej, det, jag har inte blivit det. Jag har alltid varit det. Men du har tvingat att stänga in min galenskap. Du och ditt moralförbund har stängt in mig i en trång låda. Jag har knappast fått göra någonting. Inte skratta, inte sjunga, inte dansa. Kom ens. Det här skulle min salig bror anskaffat veta. Ända sedan han dog har din moral ständigt varit på glid. Du blandar din anska i det här. Det var länge dag på hand. Du tvingar han. Han vågar inte sätta sig upp mot dig. Kom så dansar vi ens. Hur vågar du, mästa? Från och med nu är du utesluten ur moralförbundet. Åh, tack och tack! Äntligen får man göra som man vill! Ja. Och detsamma gäller fröken Kask. Åh, oh, så bra. Då slipper jag betala tillbaka de där 3000 kronor. Käraste grevinnan, jag ber 1000 gånger om ursäkt för detta totala moraliska förfall. Om grevinnan och Charlotte ville komma med tack så mycket, men jag tror jag passar på att lämna min plats i moralförbundet jag med. Jag vill nämligen så oerhört gärna höra mera jazz. Men blida då! Ni får tappa det! Får jag bara säga en liten sak? Jag vet inte om ni har märkt någonting här. Nej. Det är nämligen så, jag har haft den här buketten nu ett bra tag under min näsa. Och jag har inte nyst en enda gång. Jag är frisk! Ja. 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 Härligt! Livet är en hit, jazzman. Och livets mål är swing, musik, show och shit. Det ska vara fräckt. Jazz och show, det är en hit. Och det ska sjunga. Men hon vill är en riktig jazzman. Jazzman. Skjuta, skjuta. Alla tuten är vi skjuter jazz, jazz, jazz. Jag har en smålan utan swing och jazz med blues. Vad är detta för musik? Detta är jazz. Är detta jazzmusik? Mm. Då har jag bara en sak att säga. Det är helt underbart. Mera! Ja, underbart. Ja. Tack! Hänga där! Och one, two, one, two, three, four. Om man bara fått lite swing och håll, då var man riktigt gott. Det är jazzman. Jag livet är mitt jazzman. Alla tusen är det tydligt.
av en kär och gammal vän. Ikväll bland blommor och blad, vi är det på Fredriksdag.